Let me entertain you. Let me entertain you. Jao. Och sen, ja, och sen, ja, Jao. titta. Här Kommer upp står där i ju Fibo. SMP sänder live. Åh nej, vad pinsamt. Stänger av nu på direkten. Det är What? sånt de gör i släkten. Oj. What? Vad gör du Tjena. för någonting? Oj. Tjena. Boys. Boy. Fan, pluppen, har inte du en webbkamera eller? Nej, jag har ju inte det. Och jag tänker inte köpa någon heller, för det är pengar som jag inte vill lägga på saker. Webbkamera, det är Rickards grej. Alltså, om jag hade haft den hade jag haft den på, även om jag är ful. Men Nej, jag du är har inte ful, du är ingen vacker. och jag känner att jag vill inte lägga pengar på att visa hur ful jag är inför folk. Så Så pluppen, det är bara jag som vet hur vacker du är alltså. du säger vacker, jag säger ful. Ja, men du vet, smaken är som baken. Bara skit alltihopa. Ja, men du vet, håll käften. Ja, men du vet. All right. Ska se om man får spela Ornn eller man eller så får man gå tank top Äsch! istället. Nu kör vi tycker jag, nu startar vi. Ja. Ja, nu kör vi. Jag måste. Patch note. Har det hänt någonting där? Jag har ju varit borta så länge. För de som inte vet så har jag varit i Japan. Yeah, that's right. Inte för att de frågar, men jag berättar ändå. Alltså jag vet att det är en bättre stream än hittills, Rickard. Du behöver inte säga det. Allt är bäst när jag gör. Ja, allt är bäst när Rickard inte är med. Det är så skönt när Rickard inte är med. Verkligen. Mark duration. Oh. Har STT SDT pluppen på bild finns på Insta. Ja, det är sant. Den där SDT pluppen, han finns där på Instagram. Fett med. LSD? Va? Nej. SDT. Nej, Viking skrev det. Fan, Jag tror STD-pluppen har en bild på Insta där någonstans. ja, annars För har jag jag... massa på det på Ja. Facebook så jag kan lägga upp i så fall. Om du vill vara med Martin så får du... Jag vet inte, vänta, nu ska vi se. Jag för mig att du var... Dålig. Nej, Ja. ska jag bara. Jag kommer inte ihåg vad du hette, Martin. In game. Upcoming events. Oh, new skins. Man kan ju ge sig fan på att Gillar du både mitt Ari namn, och Big Esri Winner får det. Steve? Jag gillar Big Winner. Gör inte vi alla det? Jag gör, ja jag gör. Vi alla gillar ju olika saker. Ja men jag brukar också reporta Rickard. Det är något som händer ibland. Ja, jag menar Marren, det. men där, vi gör såhär då. Oh. Oj. Varsågod Marren. Man kan säga att det är en så här ett tyst Ska vi överenskommelse bland folk här. Hoppa ner till streamar? Hoppa ner till streamar. Alltså! Så. Jag vet inte Fan vad... långt ner det var. Fan vad många ni har fixat då. Varför finns det typ 1, 2, 3, 4, 5 stör ej i game grejer? Fuck. ELR. Oj. Schema. Hur är ditt Black Fan, Rickard har Widow? varit Vadå en i Black farten. Widow? Va? Förklara Simon. Vad sa du? Rickard skrev, hej Simon, hur är ditt Black Widow? Vadå Black Widow? Men det är mitt nya tangentbord. Jag vet faktiskt inte, jag har inte testat det riktigt ordentligt. Det är lite så här smått obekväm, man har inte hunnit vant sig än kanske. Men nu när jag tog upp den lite mer så är den lite mer uppåtbågstående, då känns det lite skönare. Mitt förra tangentbord hade jag ju ingen så här stöd om man säger så. Ja, du. Oh. Fan, den Nej, okej. nya. Nej, okej. Inte alls ledsen. Nej, okej. En Neon Pack Sieve ser rätt så nice ut. Vadå, potato, skulle du göra den eller? Hur är det folk vill ha det egentligen? Jag vet inte. Svårt så här. Det var ett bra svar. Jag gillar det. Det är fett nice tycker jag. Jag tycker allt är nice.
Jag får inga svar, nu startar jag. Nu kör vi. Vill han komma in så får han göra det sen. SMP MVP. Varför har du tag på alla de här? Ja, jag vet inte. Amadeus. Amadeus. Ja, men, potato, vad heter du då? Jag vet, får skriva vad du heter. Nu ska jag skriva här. Jag ska lägga lite notes för mig själv. Add note. Inte lätt att vara populär, eller hur? Vadå, fick jag inte add note? Det borde du få, tycker jag. Ja, nu. Martin. Inte lätt eller svårt, eller hur? Jag är just det, du är korv med bröd. Har jag dig? Okej, så det finns någon som heter korv med bröd alltså? Jag har inte ens dig, potato. Adda mig då. Men du har ju fått en invite, Rickard! Åh, jag blir så irriterad. What? Så ja, Henke. Ja, det är Henrik. Jaha. Fan, skulle jag kunna lägga till honom men, så här. Men korv med bröd äter. Ja. Har för mig. Men är du ens online korv med bröd? Är du ens online? Summon a name. Oj. Korv med bröd. Oj. Död. Död. 1 och 3. Edit note. Ja, som sagt, inte lätt, det är svårt. Nej. Det timmar ska vi vara för. Martin Back och inte ABC. Back. ABC it's easy. Och här. På potatiskillen skriver vi. Då vet jag exakt. Potatiskillen. Yes. Det är väldigt så. Mycket maträtter i med honom. Nu då. Yes, nu kör då. Vi. Nu är vi okej, nästan 5. Jag just det, just det. Likea streamen boys, för Isabella får ingen mat annars, säger Rickard. Inte för att jag heller får mat, men vem bryr sig om mig? Ja, jag har redan ätit, så för mig är det lugnt. Kom igen, så nu kör vi. Let's go. Let's go. Let's go. Hej alla barn och blir barnprogram, kolla nu vad Fabio Phil, heter han inte Fabio Frey? Frey, yes. Det kanske är hans yngre son som heter Phil kanske. Ja, fine. Phil tar fram en tub med tandkräm. Tandkräm sitter ihop, men okej. Och nu ska vi höra vad med en tub... Ja, men där skrev vi tandkräm ihop. Okej, ja. Tandkräm kan göra. Va? Spritsa hakan. Klickidi skägg, va? Och så har vi gjort ett tomteskägg, okej. Okay. Man kanske ska läsa lite mer med rim in the feeling. Yes. Fan, nu har jag bort vad han heter. Det är mycket, bing-rim. Bing-rim. Nu ja, han börjar på U menar jag. Så ja. Piss off, Örgott. Örgott är ful. Spitsa hakan och klicka i skägg, så har vi nu gjort. Så har vi gjort ett tomteskägg. Ja, den var kul. Ja, den var kul. Det var rolig. Chip och välkommen till Haik. Idag ska vi prata om viner. Inte vilka viner som helst, utan pingviner. Oh. Lite Tuxedo. Vänta. Orn. Jag vill spela Elise. Jag vill spela Orn. Har absolut ingen aning vad han... Måste... Chip och välkomna till Haik. New guy. Vi kommer till ett test. Vi kan inte gå över det. Vi kan inte gå under. Kommer du ihåg den då? Du, nej, jag vet inte. Det är något, jag tror det är något av de där sakerna jag försökte förtränga faktiskt. Vi måste gå igenom det. Åh gud, snälla, spara mig. Vad är det här för nice skin? Victorious Elise, det vill jag ha.
Jag har ingen aning vad ORN går för eller någonting. SKT. Mors. Gud, jag har ingen aning om han scalar AP eller vad fan den här jäveln gör. Är det inte Rickard Fake som skriver skriv ditt efternamn? Ja. Mm. Måste man köra bra nu? Nej, absolut inte, Marren. Bra är absolut inte hur vi ska behöva vara, för med tanke på att jag spelar ORN för första gången. Alltså, Rickard, du är faktiskt för krr. Vad för fan är krr? Du måste läsa chatten för att fatta vad, att Rickard är för krr. Jaha, okej. Okay. Hej, vet du Pluppe, jag kom på en sak. Jag är den enda som har tagget fag här utav alla i vårt lag. Köra bra, men jag behöver aldrig köra bra när man kör med mig. Nej, det vet jag sen tidigare. K. Okej, allihopa. Jag vet inte om jag kommer köra så mycket, men jag tänkte att vi kör lite games i alla fall. Ja, vi kör ju lite, vi ska man säga, vi underhåller folk. Typ tills Madde kommer hem och börjar ta av sig kläderna och gå runt naken, då stänger jag. Det är då du kommer säga såhär, ja Simon, det var kul att känna dig men jag måste tyvärr gå, hej då. Ja. Man liksom bara alltså, hör det är ganska bra egentligen att jag inte har cam, för Madde har ingen kontroll på sin egen kropp. Mm. Och det är lite läskigt. Ja, det kan bli lite svårt ibland, jag menar. Timmy, du skulle nästan till min jobb och kolla på streamen. Rickard, du är en idiot. Det är klart jag vet att det är Moraträsk. Inte, jag höll på att säga Morranträsk. Jag bara menar, kommer ni ihåg den? Jag bara byter lite. Jag tar lite allt från barndomen. Ja, varför inte? Så du är idiot, Rickard. Fattar inte galoppen. Du är fast i ditt dumma hike. Hike? Jaha, ja. Ja, jag kan ta bort kycklingen nu. Uno momento. Det är den va? Vad då för någonting? Jag har en kyckling på streamen. Där minimappen är. Jag har en kyckling. Varför har du en kyckling? För att vi körde lite blandat. SMP-er mot tittare. Och så blandade vi de lagen. Men sen kom jag på att de ser ju exakt vart jag är om de bara tabbar ner. Mm. Jag tog ju bort kycklingen. Hors, fan! Så då hade du en kyckling där så de inte skulle fuska. Ja, kollar du på streamen nu eller? Nej, jag kollar inte på streamen just nu. Vänta, jag kan ju kolla nu förresten. Ja, jag sätter på kycklingen lite stund. Men det kommer nu. 1, 2, 3. Där. 1, 2, 3, 4, 5. Let's go! Om du kollar på streamen. Den lilla kycklingen hade jag för minimappen. För jag ville inte att de skulle sitta och cheata. Det ser så... Det ser så jävla pressigt. But seriously, this is my happy face. Best shit ever. Beware people, the chicken is happy. The chicken is real. He might coming for you. Så Pluppen, ska du fråga mig hur det var i Japan eller? Nej. För jag tänkte att du säkert har pratat om Japan så mycket så du kanske är trött på det. Men om du inte är det så absolut. Hur var det i Japan? Det var helt okej. Okay. Varför åkte du dit utan mig? Jag är fett besviken. Ja. Därför att jag inte behövde dig. Ja, det är sant. Ingen behöver mig. Men det hade varit kul att få följa med. Ja, definitivt. Det kan jag förstå. Jag hade inga pengar dock, men du hade kunnat bjudit mig. Tycker jag. Är du skön, eller? Ja, jag är ganska skön. Är du det? Ja, enligt de tjejerna så jag träffade dig när jag sa det i alla fall. Ja, om du är så skön då, varför bjöd du inte mig på en resa då? Gud, vad bitter man ska vara. Barock, ja, du får betala för din egna resa, lilla jävel. Som alla andra. Madde är min sambo, brud och fru. Hon är alla tre. Och min bästa vän. Pretty much. Ja, allt i ett kan man säga. Mm. Hon är hela paketet. Hon är inte vacker och sånt där. Hon, men annars har hon hela paketet. Hon är inte funkar, smart. Eller hon är inte smart heller i för sig. Hon finns ju egentligen inte heller. Utan det är min... fantasibrud. Mm. Oh, exakt. Ja,
hoppsa, nu... Nu känner jag att hamburgaren börjar komma upp lite här igen. Madde är egentligen en smeknamn för Hampus. Men det visste väl alla? Mm. Ja, men jag visste. Och ibland är smeknamn för Hampus Rickard. Så att när jag säger Madde så menar jag Hampus och egentligen menar Rickard. Och ibland så menar jag Hampus fast Rickard fast Simon. Fast nej, det blir för mycket. Ingen vet vad du menar längre, Bluffen. Det är bara att erkänna. Oh god, yes, där fick jag. Va? Right. Va? Så, vad gör du, Henrik? Två minions och sen backar du. Varför börjar med de här? Varför tog jag de här för? Varför tog jag de här? Hallå? Det var som pingade. Vet inte. Inte vad jag i alla fall. Oj! First blood! Jag vet inte duktigt. Varför jag tog de här, men jag måste smita för att få lite HP. Okay. Coolt. Ah, shit! Nej, satan. Jag var nära. Honom. Hoppas på det. Har han flash? Det vet jag inte. Oj. Han är snabb i alla fall, den där jäveln. Jag tar han. Ja, det är lugnt. Men du får farmen. Det får du. Eller? Okej då, du fick. Försök inte med din lilla jävel. Johan, best streamer, but worst gamer. Det är lite jobbigt. Ja, man kan inte vara allt tyvärr, Pluppen. Nej. Oj, fel knapp. Hoppsan. Men, ja, så ja, tack. Den vill inte levela upp först. Vad är detta? Aha. Oj. Jag fick den. Nej, nu backar vi och läser chatten lite. Sängkompis i sängen. Du under täcket är det med paketet, absolut. Ha. Vet du vad, Pluppe? Jag tycker den här år, han känns mer som en Dota-gubbe. Trodde jag var favvis, Rickard. Du är min favvis i alla fall om någonting. Vad sa du, Simon? Den här gubben känns mer som typ en sån här Dota-gubbe. Jaså? Uh-huh. Shit, Simon, du dör! Yes, jag vet. Flasha! Oj! Oh, nice! Åh, nej! Nära. Han jag missade dock med min Q. Han hade ju healen. Hade han inte haft det så hade du nog fått honom. Fan, han healade ganska mycket ändå. Mm. Nu ska vi se. Nej, han såg mig. Skit. Kan jag göra? Ja, jag ska kolla. Fan. Det tror jag nog du kan göra. Oh, han hade healen igen. Tjena, vad han healade sig själv då. Det var inte lite eller han healade. Han healade skitmycket. Fan, går han AP eller? Ja, det gör han fan. Han går Dorin's ring. Nej, jag fick han nu i alla fall. Hur gjorde du då? Nej, han hoppade över med blomman. Ja. Han hade nog ingen ward där, så han trodde väl att jag inte var kvar. It's okay. Okay. Yeah. It's gå okay. Ja, jag ska gå och lägga mig snart, Rickard. Hjärta på dig med. La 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 la.
Simon, jag har faktiskt upp hitboxen på den killen. Simon. Mm. Vi kom aldrig så långt. Vad gjorde du i Japan? Du var där för att träffa John nu, eller? Jajamän, det var jag. My friend Johnny Boy. Hur var det med han då? Han var rätt så bra. Det var... Det var fett varmt där, kan jag säga. Jag kan förstå det. Det var typ en dag... högsommar? Ja, typ det är så i augusti för dem. Jag menar, var det en dag så var det 36 plus ute. Det var roligt, det kan jag säga. Ja, det kan jag tänka mig. Jag älskar när det är så varmt. För jag älskar att typ sakta men säkert dö. Mhm. Det precis det man gjorde, kan jag säga också. Och bort nu kommer jag. Ja, det. Det är bra att jag fastnade där uppe. Lugnt eller? Hur lugnt som helst. Upp, ingen mana. Osh. Oj, var hon level 6 redan? Oj. Hej då till eller är det svart? Jag går. Sticka. Oj, det där var inte så roligt, är det? Jag sticka. De behövde inte mig. De klarar sig. Fan, jag tror jag kan fan börja gilla den här gubben. Den är fett nice. Han är julig. Oj, hoppsan, hur gick det där till? Oj, nu kommer GP här. Han vill visst... Han var sur att han fick stryk. Vem har de med djungeln Twitch? Om jag kan hitta honom. Shit. Pluppe, jag dödat honom ganska mycket, den här killen. Har du eller vi? Vi? Det var Twitch. Jag springer, så det är lugnt. Han gick mot mid, så att det är lugnt. Okej. Okay. Jag tror han gömmer sig fortfarande här, så han fan backar. För jag har ändå teleplåt. Se till om du behöver mig, pluppen. För GP där. Har du någon ward i närheten? Det går bra botside. Nice. Kom igen, vi fortsätter. Oj. Nice. Hur fick jag han? GP här! What? Han flushade! Den lilla saten. Kom igen, vi fortsätter. Och så blandar de här. De är här. Oh shit. Ja, det var inget bra. Här kommer. Jag vet inte om vi kan göra det, de är tre stycken. Oh. Jag har ult också, så det kanske går. Nah. Okej, vi kanske ska skita i det. Backa bara av. Ja. Vi kan inte ta dem. Oh. Oj, hoppsan. Don't worry, I'm the new kid here. Oh, nice. Good job. Thank you. Jag gjorde inte så mycket, men... Whoosh! Nu måste vi backa. Got him! Snyggt, nu backar vi vidare. Jag... Man. Åh, akta dig, nu är de alla där på dig, pluppen. Åh, smakben! Oj då. Det var inte så bra. Uff, han dog. Fuck yeah. Okej, det var inte så lika bra. NEJ! Och så kommer Henrik och snor den. Lilla äckel Henrik. Och jag tänker på att vi håller på att skirmisha här som fan! Ja, jag känner det. Det är liksom såhär, ska vi tillbaka till lanes eller... Oh, de pushar bra här på topside. Ja. Oh my god, I have a good spab. Det är första gången på länge. Fan, jag behöver fan störta diggen här gubben.
Ja, ah, just det, här får jag välja. När får jag uppgradera det då? Du får bara uppgradera ett item, det är typ det enda. Och det är antagligen det item om jag köper det här itemet. Ja. Då får du välja om du vill uppgradera eller ej. I see, men då måste jag köpa en hatt. Någon gång i gamet. Ja, om du köper en hatt då kan du uppgradera så det blir bättre. Jag vet inte vad, hur mycket den förbättras och vad som händer när den förbättras, men... Jag kan, oj. Jag kan, nej, fel knapp. Det där. Ja, jag får mer ability power på den. Woohoo! Get fucked, bitch! Oh! Jag fick heals. Nice. Nej, sluta! Ah, satan, han inte flashar bort. Jag gör inte så mycket, jag är ändå rätt så nöjd faktiskt. Ja, jag känner att jag åstadkommer ganska mycket i det här gamet. Jag har kommit fram också till att jag är pissnöjd som mina helvete också. Oj, alla är där. Oh. Jag verkligen menar alla är där. Ja, jag känner det. Åh, gud! Them jerks! Oj. Jag kan inte hjälpa er dock, så ni får... Henke! Men snälla Henke, kör! Han vet bara hur man killstilar. Ja. Jag är inte där, han kan inte ta... Ja, nu så. Ja, bra Henke. Kom igen Martin! Go, go, go! Go, go, Power Rangers! Okej, det var inte så. Very close, ja. Nej, jag suger ja. Med vad? Jag suger mer. Jag suger mest. Det vann jag. Jag vann i sugarleken. För den stora frågan. Att suga eller inte suga? Frågan betyder... Nej, nu ska inte gå dit. Ja, jag räddar tornet. Oh my god. Oh, nice. Bra jobbat, pluppen. Mm, jag känner det också. Ja. Jag undrar om alla kommer mot mig snart. De borde, tycker jag. Ja. Jag tar dig, ja. Jag tar dig. Oj. Oj. Wush! Nej, jag borde backa. Wush! Nej, jag har så raka. Jag behöver inte backa. Nej, fan också! Ja, ah, Tristan! Jag missade! Hon är ensam, vi tar henne. Mm. Oj, oh, jag klickar på minivapen. Jag tog honom. Jag vet inte hur dock. Jag tar henne, ja. Det är viktigt nice. Att jag blir fed. Ja, det är faktiskt. Jag är stjärnan i streamen, alla tittar på mig. Let's go. Ja, med tanke på att du är den enda som... Jag pingade på Kalista och behöver ta den så råkar jag klicka på minimappen så jag går ett helt fel håll. Fuck! Nej, låt mig leva! Jag bara backar så jag kommer plötsligt en Twitch och bara hi! Man bara aaaah! Jag tror jag fick en hjärtattack på löpen. Osh. Det är inte bra. Hjärtattack, det är inte bra. Men no Twitch fortfarande är död. Åh gud, jag har ont i huvudet. Åh.
Åh, här kan du uppgöra den där. Ja, oh, nice. Åh, oh, fan. Kuk, säger jag bara, pluppen. Twitch-jävel bara kommer från ingenstans och bara sapp! Ja, nu var han här. Åh, oh, trevligt. Men var det här, Twitch eller? Fuck you, Gangplank. Du är bara dryg. Har inte mycket till sustain, men... Got him! Oh, got nice. Him! Du dödade Twitch! Ska jag bygga en grej? Bara spammade alla mina skills. Reforge cap. Vill ha den. Vill jag ha den här? Jag kommer bort. Det går bra nu. Pengar rullar in. Hippidabo. Ja, det är lugnt. Jag är Orn. Jag är the new guy, så vi kommer vinna ändå så. Alltså, skjut mig mycket du bara vill, Gangplank. Vi skulle behöva den där. Nej. Gangplank är dum. Går man AP och sen Q för Q om en, då går det inte så bra tyvärr. Har vi en ward till den där då? Det skulle vara nice. Det är fullt möjligt. Good job. En ward där. Nu vet alla det med min pling-ling. Nej, jag missade. Vi går inte in där. De är farliga. Jag kommer. Ska jag komma och göra någonting kanske? Vi skulle gärna vilja ha den där draken, men... Ja, jag kommer. Nej, fan, det är för sent. Oh yeah, baby! Oh. Nej, jag fick inte triple kill! Det där var patetiskt. Kom igen. Ta den där för helvete, folk. Det är Hampus. Men fortfarande, vi tar den där istället. Men... Vad vill ni egentligen ta? Jag vill ta den där. Då. Ja. Vi kan ta den. Ja, men det är just därför vi ska ta den här, då. Kommer jag ännu inte hinna dit upp, så. Plus, det är fucking top lane. Vem bryr sig om top lane? Ja, nu går vi döda honom där, top lane. Jag bryr mig om top lane. Jag tycker att top lane är jättebra, jätteviktig, ja. Jag känner alltid med... Eller alltid, han har funnits idag. Men det känns som att du är som Sion, liksom. Mm. Kom igen, fortsätt. Vi fortsätter hela vägen. Fortsätt hela vägen. Nej, jag är på. Nice. Ja, vi fortsätter. Nej, spring. Jag bandage. Jag sticker. Nu, go to stanna. Okej, jag gör det. Ah, oh, shit. Och så kommer... Spring bara. Jag slowar dem. Nice. Nu kommer Seraph, nu kör vi! Oj, oh, get. Åh, oh, nej! Twitch! Sluta! Var är Twitch? Där är Twitch. Oj då. Han kommer, du vet, han kommer i stjärten och bara pillar liksom. Jag menar, har han inget bättre för sig? Nu kommer Gangplank. Oj. Hej då, Seraph.
Trevligt att känna dig. Ja, fan, pluppen för dig går ju bra. Så. Och Henke också. Henke Larsson. Ta den där och gangplank. Nej, så långt. Akta dig. Oh. Jag kommer. Jag brukar kommer. Där, come on, turn red light, tell you from... Jag vill gärna ta den här. Ja, det är det. Jag vill warda upp här lite. Shit, de snor grejer här. Inte okej. Okay. Nej, jag nådde inte. Skit. Kan jag... Nice! Oh yeah, boy! Nej! Vi gick ju på fel target! Vi måste gå på Kalista! Nej, hon är så tankig. Eller hon får hoppa. Jag måste gå på toan. Kommer snart. Nu har vi items. Oj, oj, oj. Vadå? Vilken champ? Twitch pillar ganska så hårt. Kalista pillar också väldigt hårt. Pillibill. Det är nästan att man hör Simon pissa. Nu är det allvar. Absolut. 100%. Aj! Ta han, boys! Good boys. Här, protection. Okej, nu är jag tillbaka igen. Helvete. Vi hörde när du pisselissade. Fan också. Det brukar ofta vara så att man drar upp micken. Simon, så brukar go Simon. Go. I'm on the way! Run for it, run! Vadå? Hampus spelar många karaktärer. Han spelar inte bara en. Fin! Nej, akta! Nu blir det jobbigt här. Åh, shit! Är du där, pluppen? Snälla, säg någonting. Jag dödar han. Okej, okay, nice. Åh, alright, ta den där 4-4-4-1. Nice. Okej, okay. Ska vi ta Twitch eller ska vi gå och ta draken? Oj, den har helt off. Oops. Jag tycker vi går och tar draken. Jag kan inte... Eller inte. Jo, jag vet aldrig. Eller så gör sådär. Ta draken. Go. Yes. Jag har ingen smite. Men det är lugnt. Jag fixar det. Henke, det var ingen bra idé. De har hård där. Ska vi fortsätta eller? Okej, vi flankar. Nej, jag missade. Han gick åt fel håll. Oh, nice! Ja, de är många. Backa. Vi borde backa. Men jag tar honom först. Nu backar vi. Fast jag är tillbaka. Okej, jag går ut. Ge man.
Ja, nice. Kalista. Kallik. Kalista. Ah, nej. Ah, nu borde ni backa. Ja, nu backar vi. Nu borde ni backa. Nu dör säger jag. Aj, du Henke. Vad kul känner du? Ni, ja, de har vårt så här. Ni borde backa. Okej. Ni borde spela. Fine. Swing för det. Absolut. 100%. Så många stunds. Vad hade du väntat, Henke? Bye bye. Bye bye. Vad var du tanken då? Jag vet. Det är det som är min grej. Var min grej i alla fall. Den som han spelar nu. Spelar Hampus nu? Hampus spelar inte nu. Nej, ledsen, han gör inte det. Jag tror det är dags för en god vårmag. Ah, han är så snabb. Oh. Ja, Kalista där uppe topp. Då tar vi henne. Gör det. Jag har teleporten, så det är så ska vara. Shit, har du någon ward på uppen? Eller går det med eller? Oj. Hon fick oss nästan. Oss båda. Shit. Ja, det är bäst att du springer på uppen, för nu är de alla hack i häl här. Jag fick en friend request. Vad fan, jag kan inte möta Twitchen för mycket cancer. Oj. Speciellt tanke på den flankar. Jag sitter här och gör massor med saker samtidigt. Snipe! Han jag spelar med, han heter Simon och han heter Yorick in-game. Och han spelar Orn, eller vad han heter. Jag kommer pluppen! Det var snyggt. Bra, killa han. Nu ska jag gå och ta blå. För jag har ont. Nu kommer jag mid. Jag och Soraka, let's go. Oj. Nej, den där gick inte. Det är Twitch. Oh my god! Han är död! Yes! Kalista, om vi går. Och akta, jag kommer så fort jag bara kan, pluffelup. Du rör inte min Soraka! Jag går topp, ja. Fortsätt att pusha ni. Masturbated. Masturbated. The superior masturbator. Oj, jag är borta, så håll dem så länge borta ni kan. Nu gör det ont här. Bye bye! Det var inget roligt. Alltså den där Rakan, han är överallt. Han är överallt. Jag är topside, så jag är inte överallt här. Tror du. Ta det där tornet superfort om du kan. Sen backa. Mm. Okej, du borde backa. Fan också. Nej, Simon, inte in i tornet. Sorry. Och nu kommer Kalista också. Åh nej. Kom igen då, Henrik. Nej. Så yeah. Nice. Här kommer hela partiet där. Ja. Där kom hela tjocka släkten, kan man nästan säga. Kan du spela han sen?
Orisen. Olsen? Ja. Orn? Kanske? Orn. Ah, jag har inte Orn. Jag kan inte spela han. I don't have him. Han är för dyr. Ja. Jag ska köpa mitt nya namn. Det ska du göra. Nästa gång. SMP Plupp. Twitch lite överallt han. Ja. Molten Edge. Ja, ah, det är Infinity Edge. Har du köpt mycket items för dig själv då och inte gått till basen? Ja, några gånger. Jag har gjort typ 3 gånger tror jag. Gjort det. Nice. Ta bort den. Vart ska vi? Oh shit, där kommer de allihopa. Oh nice, jag träffade. Oh yeah, double knock up. Alla är på det här pluppen. Jag känner det. Det sticker. Jag är på Missy så här. Jag hoppade över med blomman och då följde han med. Hoppa på lilla jävel, säger jag bara. Kom, vi tar draken. Ja. Vi hinner. Någon borde backa. Bra, Henrik backa. Ja, så här, backa. Det räcker. Nice. Varför hade så raka tanken? Eller var det bara att hon fick splash damage på sig kanske? Nej, det var nog bara för att hon healade sig jävla mycket så hon håller på att dö. Så hon är tillbaka sig själv jävligt fort dock. Ja, där är Jace. Jag kommer upp bakom honom. Uff. Jävla pluppen, du gillar att komma bakifrån nu. Jag tar han hot, jao! Jao, man! Jao, man! Fan, det är ändå ganska jämnt! Oja. Det är bara... Pluppen, vill du se när jag bygger någonting, eller? Det vi förlorar på det är att de har en Twitch som lätt kan ta jättemånga av oss. Och vi hinner inte reagera på det. Det är sant. Pluppen, kolla på mig nu där jag står. Kollar du? Ja, vänta. Ja, nu kollar jag. Åh oh, nej, shit. Nu har vi inte hittat titta länge. Fan också! Åh oh, shit, skulle du in? Så ja. Oh shit! Okej. Okay. Pluppen, är du redo? Vänta. Är du redo? Kolla på mig. Ett litet slag. Där, jag har fått ett item. Okej, okay, ska vi fortsätta pusha nu när Twitch är död? Fan också! Missade! Oh shit, nu händer det grejer här. Åh, oh, bögar! Jag älskar Warmog, det är så CP-starkt. Jag reggar 188 HP i sekunden, pluppen. Nej, jag hann inte... Ah, oh, nice, ni fick henne. Jag hann inte hoppa upp i luften. Okay. Ni har både här och här... Oh shit, där är Twitch. Oh, nice, Simon! Thank you! MVP! MVP! Nu tar ni den här! MVP!
MVP. Ja, sa ju det. The Return of Yorick, liksom. Ja. You said it, man. Det blir så när man kör nya champs. Mina videor är bra. Bandicam, den är bra. Hejsan på dig, Sam. Hej på dig med, man. Patrick Pompeius. Oj, shit, nu är jag tillbaka. Jag kan inte köpa något. Sticker. Åh, du! Hallå, är du odödlig, eller? Men så raka är du det. Ja, verkligen. Nu är du inte det längre. Usch. Oj, han får gå åt helvete. Måste alltid gå på Kalista, vad som än händer. Uh-oh. Dags att bygga lite mer armor. Jag är uppe på 30 sekunder, pluppen. Kan jag hålla ut tills dess? Får se. Jag tror Twitch är efter mig. Antagligen. Alltså, han är bort. Där den. Kan jag ta den här? Jag är snart uppe, så jag kan ju teleporta i det så ska vara. Om 10 sekunder. Nej, de backar undan sig. De gick till min röd, så jag ska ta dem här borta. Oh shit, det händer grejer. Har han till vård någonstans? Nej, det har inte. Jo, vänta. Hon hade cleanse. Fighta? Nej. Hon hade cleanse, vilket litet äckel. Mm-hmm. Jag vet inte, vi måste pusha lite lanes, tror jag. De har vård här, vad som du vet. Okej. Okay. De har en vård där. Nu får vi vara försiktiga så vi inte springer in i dem. För vi ser inte vart de är. Nej, kan lista. De är väldigt missiga i Europa. Jag gillar den här killens kombos här. Haha! Åh, där var Twitch. Åh, kolla pluppen! Jag kan teleporta uh-oh. Till den där! Uh-oh, där var Twitch. Där var Twitch. Där var Twitch. Vad kunde du teleporta till? Till dina grejer så. Ja. Ah. Till dina spiderlings kunde jag göra. Det var dumt att jag blev råka gå rakt in i Twitch. De hade wards där. Ja, de hade det. Tragiskt nog. Jag är inne på min pappas dator så heter Pat. Men vem? Vad heter du annars då? Patrik, vad heter du annars då? Om du inte ja, berätta för oss. Vanliga datorn. Oj, oj, oj. Här går undan. Full fart. Det var ett väldigt långt game det här. Ja, shit, vad du säger det. Jag vet inte vad jag ska köpa som efter jag köpt Thorn, vad jag ska köpa efter det. Jag ska köpa Deadman's Plate eller Gargoyle Stone Plate. Ja, något av dem. Men jag vill ha farm. Jag är färdigbyggd så jag behöver inte ha farm, sorry. Vad ska man ta, pluppen? Jag vet inte. Shit, jag har fortfarande jävligt mycket farm. Jag tycker jag har lite checklet. Okej. Seraph God. Nice. Snodde han den? Ja. Ja, oh, fuck yeah. Jag pushar vidare på topp. Nu dör de då. Nej, vi står raka. Vi springer. Stick bara.
Du borde backa, Simon. Vadå, de är inte ens där? De kommer komma hit. Okej, okay. Jag börjar pusha lite här så. Jag kommer. Kom hit. Kom och ta mig lugnt härifrån. Lugnt härifrån. Lugnt härifrån. Oj. Vad tjena. Jag vet inte vad jag siktade nu. Jag siktade helt. Ja, vi kommer inte kunna... Jo då, men det går. Det här kan vi ta. Jag har ult allting. Vi kan inte ta dem och vi kan inte ta den. För de är 5 och vi är bara 3. Ah, shit. Sa ju det. Spring bara. Goodbye. Han är inte ens så flashig. Nej, säg det. Penis. Oh, nice. Jag är rätt så tankig, men synd bara att jag kan inte ta all tank. Åh, vad han gör damage. De har 2 Inferno Drakes, så det är kanske därför. Vad fick vi alla Ocean Drakes för? En. Det känns orättvist. Nu är GG. Ja, men det var nära, boys. Det var nära. Sjukt nära, vad kul. Ja, jag måste med, det är sjukt kul att spela den här åren. Men nu tror jag ska ändra om hans masters lite grann, så. Läs i infon. Sluta tjata om att vara med. Åh! Oh. Ah, Simon, du får shotcalling för du är fina ultis alltså. Du får också shotcalling. Du visste vart du skulle vara, du gankade för fint. Oj! Här får man, här det fint ska det vara. Ja, verkligen. Jajamän. Fan, du fick ju mest kills också. Jag fick lika många som Twitch. Än mer än Kalista. Ja, det är bra. Fast Twitch dog en gång mer än vad du gjorde så. Jag är med Swift2K. Det är någon jag känner. Ingen aning. Fan, jag tycker nog det här nya skrivbordet är rätt så nice ändå. Eller vad säger jag, tangentbordet. Det är helt okej. Okay. Ja. Har du någon bild på det förresten? Det har jag sett för sig. Jag har sett en bild. Ja, bilden skickar via vår lilla grupp här. Så att jag minns bara fan, jag kan skicka en till då, mister, så får du se. Jag vet bara att jag kollar ju fel chatt. Här har vi den. Här. Oh. Lyser den och är fin och sånt där också, eller? Du kan, jag ska skicka en till här så får du se. Får du se när den är in action, så att säga. In action? In action. Action. Får se på din action. Action. Oh boy. Ja, nu får du i alla fall inte grus i ögonen när du spelar på nätterna. Det är fint. Nej, verkligen inte. Ska vi ta en till match eller? Ja, definitivt. Jag håller på att närma mig byta namn grejen. Ja, du ska köra med IP eller? Ja, för att jag har bara 98 RP. Och det kommer man inte långt med här i världen. Nej, jag hade tillräckligt med RP, jag hade typ 1400 typ, så för mig var det lite så här, yes, precis tillräckligt. Men jag tror jag kör Orn igen, han var fett noise. Ja, komba. Kom bara. Jag har alltid för tur, oj. Fan, jag hoppas Rickard har lite koll här, för han måste ju ta med vissa saker vi gjorde i den här streamen. Det. För tur. Han måste ju få med mina ultisar. Varför har jag Steam? Eller Skype uppe för?
När använder man Skype? Alltid. Mm. Skype kommer alltid upp hela tiden. Jag har inte orkat avinstallera det. Bra. Nej. Oj. Varför skulle du vara det? Jag tycker in på rätt eller? Hallå? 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 Är du som är han eller? Är du som är han som är hon? Det är jag som är den. Det är och du kommer för att äta mig. Har du kommit för att äta pannkaka? Mig? Jag kan ge fan på. Det kan jag ge fan på, pojke lilla. Nu ska vi gå på toaletten igen. Sen går jag att stänga av micken. Lysande. Vad var det för något? Braggen. Varför... vadå? Hade han headset med sig på toaletten? Ska se... Issy... Oj, ex... Isabella kommer inte just nu för hon var tvungen att dra och handla för. Jaha, det är bara du alltså? Ja, men hon är med nästa game. Ja. Men ge. Vadå nästa game? Om det blir ett nästa game. Ja, så är det bättre. Så jag ska inte bara anta. Jag kan inte bara komma här och vara här. Komma här och anta och anta. Mm. Nej. Handtag för handtag. Kan man få sig en sån här invitation kanske? Eller är det för mycket begärt? Vad sa va? Kan man få en sån här imitation? Ja, men du måste ju vara online. Vadå? Men jag är ju online. Super Ninja Master. Jaha. Jag satt och kollade på Kids for Pleasure och bara, nej, är du inte online? Nej, du har fel. Nu måste jag gå och tända lampan. Vänta. Ja, men nu loggar jag in igen. Ja, nu är jag som själv här. Hej streamen, Ricky Boy här, back at it again, pappa. Va? Va? Jag försökte bara hålla stämningen. Vadå, det där gick inte så bra, det gick som planerat. Oj. Du var ju asfedd ju. Ja. Du är ju typ 600 noll. 600 minus hade jag, absolut. Mm. Alltså fyra åt andra hållet, alltså du. Så. Oj. Nej men tackar. Ska Sedmain vara med? Jaha, Ja, men ni vet om det är folk som vill vara med. Jag gör det. Jag tänker, alla som vill vara med får skriva ett message i LOL och så får ni skriva en siffra. För vi har två platser kvar. Mm. Och sen så kommer jag kommer skriva till Rickard två nummer här på Facebook. Eller här. Mm-hmm. Jag skriver den siffran och... Jaha, du skriver nu, ja. Okay. Och den siffran. Där, de som gissar närmast om det här två. Ja, men jag tycker om att ha lite komplexa grejer. Nej, men där är inga... Mellan 1 och 100, de som gissar närmast, de får vara med. Nej, men. Johan. What? Johan, det där är inga siffror, det där är en dickpic. Eller ja, om det bara är ni två som vill vara med så blir det bara ni två. men vi har en vinnare. Henrik, han gissade på pricken. Vad gissade han? Han gissade på 4. Ofta? Ja. Nice. Det var 4,76. Du kan kolla här i streamen. Kolla. Industry. Ser man det? Men jag har ju message. Han skrev ju LOL. Ja, förresten. Folk i streamen. Gärna pinpointa när det var som roligast du... Innan Rickard kom in. Du kommer få quality material nu kan jag säga. Är det någon som... är det folk som har lite koll på saker som har hänt? För jag har bara kollat lite halvdant så här. Så ser gärna till för att... I wanna make a video. Men jag tror jag ska kolla sen så kommer jag göra lite timestamp åt dig i så fall, Rickard. Ja, det är bra. Simon? Mm. Vad är det jag ser? Vad då ser? Inte SMP. Men jag är ju SMP Jarek. Ja, men det funkar inte så. Man kan inte komma här och vara här. Det var ju inga andra. Ursäkta att jag vill vara fag då. Det var ju inga andra som skrev en Martin och Henrik. Aha. Och Henrik gissade rätt. Ja. Ja, det är amazing. Jag är mind blown. Fan, ska vi gå topp, Rickard? Okej, då går jag. Vad fan går jag då? Topp, mid, jag väljer sist.
Okej, låter bra det. Jag tänker inte välja ADC. I'm sorry. Vill du gå topp då? Topp eller djungel? Men jag ska titta. Sing chao. Så är det du? Det blir bra. För jag skulle nästan vilja gå Hecarim bara för att jag kan bli level 5 med honom då. Ja, men vill du djungla? Men ta djungel då. Jo. Jo, okej då. Jag tar topp. Jag vet inte vad vi spelar topp. Annars kan jag... Okej, nej, jag vet, jag orkar inte byta så nu men, kör jag. Jo, men kör topp du, så kör jag mid. Jag vill spela Twisted nu. Yes. Okej, jag vill köra Ornn. Yes. Han var fett nice. Jag vill köra Twisted Tree Line. Jo. Ja, hur var Ornn? Var han nice eller? Han var fett nice. Mm. Jag såg lite, du höll på att göra riktigt jävla play mot Gangplank där i början. Ja, oh, herregud ja. Men du sa ju det att han gick AP, men han börjar ju alltid Ornns ring eller Manacrew. Ja, men det jag kan säga med Ornn är väl att nu fick jag bara testa, så man ska inte gå AP på den här killen i alla fall. Mm. Eller så ska jag AP hans ult. Men vad skulle jag säga, är han... Köpte han, är... han... Har du alla champs eller köpte du honom? Ja, jag har alla champs. Ja, du har alla champs. Så du bara fick den. Nice. Vadå Mille, du var inte ens online? Men mig då? Mille, kom inte här och var här nu när du inte är i tid. Mille, jag har hört att du har konstant lag. Jag vill inte spela med dig. Ja, ah, jävlar, han lät som Optimus Prime hela dagen idag. Stackars kille. Nej, jag vill inte banna honom. Shit. Ja, det var sjukt. Jag vill inte möta Fizz. Nej, jag ska spela Fizz. Jag vill inte möta Morgana, säger vi. Ingen aning. Nu är ju typ hjärna. De tog också, de fem bannar. Nej! Ornn. Ja. De bannar Ornn, men fan. Nej, det kanske man nästan kan förstå. Men bli så arg. Vi skulle ha tagit blind pick då, ju. Ja. Ja. Ska vi ha tankbot i så fall? Ska jag gå någonting... Alltså, tankbot. Du är topp. Inte bot. Ja. Jag vet inte fan vad jag ska gå för någonting. Men ja, vi skulle ju självklart kört... Såg inte dig online Oj. Fan, kan ju räkna som en... Jag bara väntar här. Fuck. Ari? Anivia? Va? Någon? Oh, nej! Det är Klein! Då kör vi blind. Yeah. Ja, då gör vi. Nice! Där fick vi till det. Då ska vi spela Fizz. Men hallå? Nu. Så. Jävla fan. Byter du och inviter? Yes, man. Ja, man. Du behöver inte berätta vad something jag ska vänt vrang. Men du får inte vara leader. Oh, hata livet. Du ljuger, gå och lägg dig, Mille. Jag hatar livet. Jag hatar livet. Yeah, baby. Nu är det så att Madde har ju fortfarande inte kommit hem. Ja, nu är det klart. Jag ska gå hemma cirka. Vill du fixa mat tills dess? Nej, det vill jag inte, för jag spelar. Aldrig i livet. Du, ursäkta, jag streamar nu här. Jag har viktiga saker, kvinna. All right. Ornn topper du. Komplicera inte till dig nu, Rickard. Fax. Jag lever livet, jag lever livet. Undrar vad nästa gubbe kommer vara för någonting? Det är jag faktiskt. Jaha, Rick. Dig Bick. Ja, Dig Bick. Dig Bick. Jo, de ringde och frågade mig. Osh, så att gaming! Jag kan väl ställa upp dem. Ta en för laget liksom. Jag sitter med en piska i en stol och bara... Det är det jag gör. Så kan man också göra. Mm. Ska bara dubbelchecka så jag har allting rätt här. Får jag ta den istället. Ska jag Elderwood eller Arcade? Jag vet inte om jag testade Elderwood ens, gjorde jag någon gång, men... Ja, kanske. Vad tycker ni i chatten? Arcade eller Elderwood? Go, go! Kanske ska smite också, det kan vara. Ja, underlätta i alla fall. Kör jag Odyssey? Ja. Tror så, ja. Pax, jag kör Odyssey, jag... Va? Elderwood. Jag skulle köra Fizz. Fast. Fisken okay. Mid alltså. Awesome och Magicrup inte bullare. Då kör vi Eldervad. Förresten Rickard, du kan ju gå damage förresten, för Ornn är typ bara tank. Mm.
Jag tänkte gå attack speed. Moment speed. Han spelar Shen och han spelar Hecarim och han är Caitlyn som är en tjej så hon är Caitlyn. Det här är ju ganska nice lag dock. Tre typ tanks och två hyper carries. Kan man ju säga. Ja, en assassin och en carry. Du är lite mer off tank dock. Vi har dock ingen riktig så här support som kan liksom så här heal och sådana här saker och ge utility. Nej. Vi får tvinga Henke och skaffa... Han får köpa Orden Sensor varje gång han ultar så får... kanske är något. Ja, kanske det. Eller så bara köpa en Redemption. Jag kanske hinner, jag vet inte alls om jag hinner. Jo, du han. Jag sa att du fick Ghost. Hade varit lite... Jag höll på att dra ett jätterasistiskt skämt i chatten. Om att det gör det, Johan. Nej, det är därför jag suddar ut det, men jag kanske berättar istället. Ja, det är bättre. Ja. Det var verkligen bättre. Capricorn. Det är okay. Jag först höll på att skriva något, och sen tänkte jag, men någon kanske blir arg, och så bara, jag skriver inte det. Du kan säga, om du viskar till mig, Johan. Nej men såhär, Filip sitter och kollar såhär, är Rickard arg för att jag dödade honom sist? Jag bara, nej det är ingen som är arg. Och sen tänkte jag skriva, förutom Nordkorea, de är alltid arga. Men sen bara, jag borde kanske inte skriva det. Ja, Nordkorea, de är mest arga hela tiden. Jag tänkte, nej, jag, du är inte rasistisk, du är ärlig. Ja. Nej Filip, jag är inte arg på dig, jag skrev ju till och med till dig tidigare idag. Det var i stundens hetta, då blir man sur. Det blir så. Eftersom att jag kom undan, det var tre pers på mig, jag var i deras djungel och så gjorde jag en flash och undan. Och då står han där och väntar på mig, så fort jag kommer fram, typ ett steg till så hade jag klarat mig, då bara skjuter han iväg mig. Då var jag arg. Då blev jag riktigt irriterad. Ja, då var jag arg. Fan vad tiltad jag var. Ser du motgiven jag är i slutet på gamet där? Det enda jag tänkte på, jag ska fan be Johan att ta över nu. Jag måste dra. Det är nice att det är fisk, och han har ingen keystone. Du nådde såhär härdsmältan. Ja, möter jag en fisk? Shit, han har keystone. Ja. Han har bästa. Han har det här krysset. Det är Almyrta, heter det. Det är väl Zed Ultima. Ja. Ja, han får den automatiskt. Han är ganska OP ändå. Och Elderwood är det. Jag tänker jag börjar med en Dark Seal för att jag är cool. Du är fett med cool. Du är det. Jag har cool. Jag är cool i det här. Oh yeah, level 4. Like a true noob. Chomp. Jag möter Fedora Top. Det här kommer bli jättekul. Du. Jag är redo, let's go. Frågar du om hon fortfarande är lika broken eller om hon har nerfat henne i det här laget? Nej, mot rört. Men han kanske är op mot henne. Här, nu feedar vi, let's go. Nu feedar vi, let's go. Ja, då får du bara ta och farma lite. Det är också en sak, det är jävligt lätt att farma med den här gubben. Fast han är manatörstig. Varför har han tappat så mycket HP för? Han gick in i tornet. Kill him! Everybody kill him! Ja. Nej! Jag la ignite och allt! Nej! Nej, Caitlyn! Jag la ignite! Nej! Oh my god! Nej, det var bra. Vem är den här killen? Är det Henrik? Ja men, nice Caitlyn, för nu istället för att få 400 guld så fick jag 50, så jag kan köpa en till pot. Wayo, värt? Ja, jag tror det. Ja, report fizz. Jag tänkte såhär, först studsade jag på honom, sen tänkte jag, men jag flash och slår honom, jag nådde inte, jag bara, men jag lägger igniten då, och sen kommer Caitlyn där, som en... Caitlyn bara, min! Som en pro-sniper, bara, kill Steve. Thank you. Thank you for holding my kill. Alltså det är så ovant att inte vara den som streamar allting man gör, tänk man bara, oh, jävlar, de ser ju det här nu. Jag tänker såhär, jag ska skylla på Rickard om jag gör något dåligt. Fan! Jag streamar! Fast om jag gör något snyggt och du inte ser det, då blir jag ju ledsen. För jag skiter fullständigt om du gör något snyggt.
Nej. Få saker skulle bry mig så lite om sådana faktiskt. Du säger det, Rickard. Ja. På Snapchat. Men Rickard är arg på det. Arg efter det. Nej, Filip, det är jag icke. Är det någon jag är arg på, då är det Johan. Ja. Han har svikit mig många gånger i sitt liv. Jag har svikit många, ja. Jag har svikit många människor i mitt liv. Nej, inte det. Är hon farlig? Hon är fjora. Men hon är inte mycket HP. Vilken jävla bubbla. Shit, det här var ju sick nasty. Vad fan? Vad ska jag med dig? Jag kan då, komma upp tror jag, beroende på lite hur... The HP situation are looking pretty not good. Så nu kör vi. Kom en katt om jag har... Vad vill först du med katten? Va? Vänta, ska jag säga, för jag har... Hon gick ner. Hon var där. Nice. Kör. Mm. Jag tankar lite. Nej, det är lugnt. Nej, det där är inget bra. Det är inte heller så bra. Ofta är du överlevd. Inte heller. Ofta jag okej, jag fick precis Ghost. Nej, det var dåligt på så många plan. Just det, nu kan du uppgradera de här jävlarna också. Shit. Oh, what the fuck gör hon? Kom igen då. Johan, upp här annars. Om du vill. Oh, nej. Jag kommer. Fissar ingen flash. Nej, kom igen. Fel! Kropp! Ta henne. Skulle ha vänt en! Missklick! Fizz har ingen flash, by the way. Säger jag en gång till. Nej, jag skrev på LOL, Filip. Hon är 3-1, det känns sant, bra. Nej, den är sådär faktiskt. Det är lite synd. Hon är fortfarande broken. Fast jag fick dubbelbuff, det är ganska bra. Det är lätt. Johan är också lugnt, pluppen. Du kommer att carry oss. Ja, då. Kan inte säga att jag kommer göra det dock. Liksom redan dött två gånger. Asch, då är det lugnt bara. Det där är sved i själen. Jag fick inte en enda farm. Ja, men det är du här, Rickard. Jo. Stoppa min fina våg. Nej, men hej Tristan, kommer du och sätter dig här? Idag, Tristan hoppar upp och satt sig bakom datorskärmen och så satt hon och jagade min hand när jag höll på med musen. Mm-hmm. Och bara satt och rev den. Jag bara, lägg av! Stopp! Ja, hon brukar... Ja, du hittade din plats där. Hoppar upp här också. Då biter de i början på musen, alltså så här på sladden. Så att de liksom rycker bort musen från mig typ. What the hell? Well. Ja, det här går jättebra, hörni, topp. Bara säger det. Ja, kommer bli sjukt jobbig senare. Jo. Alltså den här Graves, han bara står och... Det är tredje gången han trycker på B nu, bara för att... Va? Försöker han baita mig, eller va? Jag tror det. Det är bra att ta honom, va? Pepparkakan där, bara. Snyggt. Jag är nu för Dora borta. Nej, hon är kvar. Fan också. Kan inte du vara borta? Jag orkar inte! Han stod här och backade fortfarande. Men snälla Fedora, du kan inte döda mig så snabbt på bara tre attacker. Ursäkta. Sluta. She's rank. Ja, jag tror hon kan dock döda mig. Nu tog mig till mig faktiskt. Satan att det inte gick. Så det. Ja, det gick dock. Det hjälpte ingenting.
Fenixen. Mm. Åh, Rickard, kolla in mig nu så får du se den här roliga grejen som passiva. Okej, det var ingenting. Du var lite upptagen, såg jag. A little bit, yes. Nej, du får andra chanser. Jag har ingen ulti, men jag kommer topp och ja, försöker något. Nej, det borde stå nej, det är Johan, hon kommer döda mig. Så. Från hennes ult är inte så rolig heller. Men döda henne du, pluppen. Det är... Även om jag kan, jag har ingen ulti. Shit. Nej, alltså hon är så strank. Ja, det är... Hon är så jävla snabb också. Ja. Jag smiter inte nu. Ja. Ja, det här känns jättekul att möta Fiora. Äsch. Försöker bara inte ta några fight så kanske jag kan försöka komma och ganka. Eller kan försöka, men jag kan komma. Ja. Jag springer topp. Jag låter bli att fightas. Det kommer jag också. Jag låter henne på chain. Jag har ult nu också, så då kommer hon att bli fucked. Ska se, han wardar nu. Ja, kör. Det var en flash. Oj! Vad träffade jag? The snipe. Oj, oj, the snipes, guys. The snipers. Graves kommer här, vi kan ta honom. Ja, det kan vi göra. Jag kommer. Johan, Johan. Graves, här. Det var fisk också. Han kommer att göra också. Ah, att jag blev träffad av den där fiskulten hoppade in också. Ja. Det där var inte roligt. Jag borde ha backat för länge sedan och köpt, för jag hade jättemycket guld. Mm. Hur funkar det med att uppgradera de här grejerna nu då? Är det bara... Det är bara... Du får bara uppgradera en gång dock. Ja, exakt. Det typ men det är väl bara... Köpa den, eller måste man gå till det, eller? Ja, du köper den. Nej, du köper den direkt. Ja, bara köper den. Jaha, vad random. Okej. Okay. Schysst. Jag tror... Fiora. Men vi kan nog ta henne sen. Mm. Lite grann. Lul. Nu tar hon topptornet också. Alltså gud, du är så dryg Fiora. Shit, 55 farm också. Ingen rolig någonstans. Nice. Sådär. Syn bara att jag är en tank så jag gör ingen skada på henne tyvärr. Nej, det är bara att fortsätta att farma och bygga. Bygga armor typ. För de har ju mest bara. Det är ju fördelen. Satan. Och nu är hon borta förresten så. Mm. Oh shit, vad rädd jag blev. Hallå, hallå! Jag tror fan är på väg ner hos det faktiskt. Mm. Låt henne komma. Så fan. Du är säker på det, Rickard? Ja. Jag drar. Jag ghost. Du bara springer. Mm. Nej, han tar Herald kanske. Baitar vi bort då hennes... Repost? Ja, så kan jag ulta henne. Mm. Tar det Tone. Ja, oh, hon är här på topp. Hon är på toppside. Hon stod och gömde sig och väntade på att hon kunde döda mig. Oj, jag bara där. Kör. Ta henne där, du. Nice. Gick bra. Nu har hon backat, så nu är hon borta så. Vi pushar, Johan, vi pushar. Nej, men om hon kommer, då dör jag direkt. Jaha, ja, nej, hon, sorry. Ja. I don't want to, man, please don't make me. Please don't make me do it. Don't make me do it. Do it. Fan också. Fråga Rickard om han vill hyra Madde, du. Ja. Jag tar en... I vår ålder... Varannan helg och varje onsdag. Så här är det, i vår ålder då blir man inte glad om man har fler tjejer vid sig utan man... Va? Ja, du vet, det är ju extra jobb om inte annat. Dumma, han skrev, då har han två tjejer. Ja, det är ju skit på det. Då kan ju de hålla på, slipper jag. Det är jobbigt att hålla på. Fiora är kvar där borta alltså. Ja, hon är mitt. Hon är bara pusha på det. Hon är duktig på det, hon.
Jag får komma. She's the real deal. Oj, det är fiss här också. Nej, jag kan inte. I cannot. Du borde ulta därifrån. Hello. Han missar ulten. Fiora kommer nog topp nu. Mm. Jag backar. Jag lär inte hinna hit så. Ja, men det är ju jättekul att möta Fiora. Jag tror jag... Åh, oh, nice plupp! Oj, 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 oj! Jag fail ultade, men det är lugnt för han fail ult också. Plupp main. Rickard, var försiktig. Du har inte mycket HP. Ingen minns en fegis. Det är sant. Kanske därför jag aldrig kommer bli ihågkommen. Nej. Eller rättare sagt, jag hinner att dö innan någon kommer att komma ihåg mig så. Men det är ju så, det är ju då, det är ju Legends. Nu kommer jag upp här, ska vi testa. Testa Oj. På honom. Jag ska komma och hjälpa bort den här gången. Alltså. Vi har inte hjälpt bort... Stackars Henrik och Martin, de har stått bort ja, själva. Pingar. Ensam en stack... Jag kommer nu. Ja, hon är fett. Jag vet inte var hon är någonstans, var hon tog vägen. Hon gick någonstans. Ja, oh, hon är kvar på topp. Ja, då jag kommer upp. Oj, jag har allting det... uppe så det är lugnt. Kör nu då, gå in. Åh, oh, där är riposten. Nice. Oh! Oh, snyggt Simon! Det är prediction alltså, satan snyggt. Jag han älskar den här championen, jag säger det bara. I fucking love him. Johan, han slog sin ult så att Fiora flashade in i den. Så jävla nice. Alltså seriöst, du kommer få bästa footage just när du spelar. Den här Thresh, han är MVP-hooker. Hooker. Fattar inte. Nej, inte. Vad sa ni va? Jag kollade inte ens topp, gjorde ni något bra? Nej men vi gick på henne här och så Simon ultar och så när han slår till ulten då slog han till den så att hon hon flashar rakt in i den. Åh oh, nice, säger Simon ja. Han är on point med den där. Han är Orn main. Yeah, nya Orn mainen liksom. Mm. Jag ordnar det. Nej Simon. Aldrig mer. How about ordnar. Nej, den var bra. Jag gillar. I like it. Daddy jokes. Jag gillar. Åskatta. Åskatta. Illa sätta. Hej, om du känner dig på mig. Det är bara vissa items man får uppgradera med också. Gaming... Ja, exakt. Gaming Zubat. Välkommen. Och, jaha. Johan. Ah! Vad gör du, Johan? Osh! Jag försökte ta hans röd. Jag tog blomman så han flög upp bort så att jag försökte ta den. Gaming Subat, nice namn. Och tjena. Ingen vill ha den där draken, säger jag. Welcome to the stream. Nej, fett med worthless. Yes. Den har alltid varit worthless. Ska vi se, jag kanske ska komma ner också. Ska jag kanske ska ta... Är du, kom, push upp den här Simon, så kan du komma hit. Ska vi se om vi kan ta den här. Oj, de var här. Hallå. Oh shit, ska jag komma? Du själv, Rickard. Pretty much. Jag kommer, Rickard. Om du har en ward någonstans. Alltså, åh, herregud! Jag vet. Åh, oh, hon var så nära på att dö. Alltså, hon var så nära på one shot. Helvete. Hon backar. Nej, hon har för mycket ult. Hon har en, alltså. Åh, oh, den där ulten. Herregud. Åh, oh, nice. Hon har ingen ult, så. Ja, oh, det är snyggt. Ta Herald nu. Ni borde gå på den. Mm. Oj, där kommer Fizz. Snyggt. Nice. Det är nice dock att du möter honom och kan själv bara countera. men ska vi ta här då? Ta warden i alla fall. Ja, men Graves är där så nu... Ja, får ni honom? Nice. Nej! Så schysst ignite igen. Jag kommer ner så kör vi. Jag tankar. Nej, vänta. Eller jag går bort. Och ni tar det där så... Okej då. De är bakom oss, Simon. Okej, ska vi springa härifrån? Ja, för vi har ingen smite. Graves är säkert här. Graves var på bortsidan. Men... Han var här. Det var någon som var där i alla fall och tog blomman. Här är Graves, tror
Åh, shit, jag ser Graves. Ja, nej! Nära. Gå inte så nära. Bro! Bra! Fan. Graves håller på med Harold. Ja, nu. Ja, han håller på. Det är bra där. Backar om. Så, det är lugnt nu. Graves weak ass potatoes. Potatismjöl. Ska ta. Akta dig nu, bara så inte fjora. Oh, snyggt. Och du har Harold också som slår på honom. Ja, det är bra. Han kommer också. Henry kommer att köra på det. Han kommer flasha. Han är kom in då, kom in då. Nej, jag missade. Fan också. Okej, okay, vad hände? Min mus? Hello? Ni borde vara försiktiga där, boys. Okej. Okay. Hörs jag? Hallå? Ja. Ni hör mig, va? Boys, ja. De är jättemånga här. Åh, jag lever! Hör ni mig? Ja, jag hör det. Vi hör det. Allting bara frös. Åh, men... oh, fan, snyggt pluppen. Akta, Simon. Nej, vad fan? Jag skulle åka in i väggen så här stunden. Vad fan hände? Det är mycket nu. Jag kommer. Det där var bara CP. Jag sa ju det, boys. Ni borde backa. De var jättemånga där. Det är lite jobbigt med 10 sekunders delay dock. Men jag sa ju det till Simon också. Han har ju inte delay. Jo. Du menar så. Jag kunde bara inte stunna de jävlarna. Åh, så att det kom lite grejgrodor. Eller ett pluppen, det är svårt. Det är svårt. Om man inte kan sikta. Du skulle bara veta. Botside. Jag var lite sugen på att ta det, men... Rio, vad är det för chattreklam I like? Chattreklam? Mm. Chattreklam? Ja, det är den här reklamen, vet du. Den här för chatten. Ja, i chatten. Sick nasty OP. Ja, jag är här med Mid här med dig. Plupp, plupp. Åh, jävlar. Jag kommer så fort jag kan. Uh-oh. Okej, det hjälpte inte. Nope. Oj, här kommer han också. Jag kan försöka. Åh, jävla skit! Kom hit, kom åt mig. Aj, gick inte. Jag har inte hunnit bli tanken. Ja, nu blev det mycket. Det blev väldigt mycket. Caitlyn? Ja, fast du... Det blev mycket där. Ja, dumt. Försöka rädda dig. Det är kungar på noll. Ja, kung. Det skulle jag inte säga. Bönder skulle jag kalla det. Bönder på noll. Ja, något till. Potatis tror jag. Det var nog det. Henke, vad gör du? Åh, jävla Henke! Henke main. Ja, verkligen. Henke main. Henke main. Jag stoppar för Dora att hoppa, ja. Ja, jag stoppar. Henke main. Kom igen, Henke! Nej! Minsam. Ja, så klass. Awkward. Ta bara formen. Killinger sprider. Vi fick han killing spree, han har ju fan fått stryk hela tiden. Oh, nice shit. Så han... vad fan? Han fick fan... Grazer här. Oh, ja. Fedora är borta, så bara så ni vet. Mm. Hon var här. Oj. Trevligt. Jaha, den reklamen ska inte vara där egentligen. Vadå för något? Ja, där är greven. Folk som kommer in och visar sin kanal. Jaha, nu är det... Rickard, hjälp mig! Okej. Förstår vad du menar. Ja, behöver lite hjälp här. Ni borde hjälpa bot också. Men jag kan springa dit. Tackar. Nice. Jo, då kan vi hjälpa definitivt. Ja, jag... Gå in. Har du ult? Jag har ult. Jag springer. Den var lite missad dock. Mina ults var inte on point just nu, kan jag säga. Det här är jätteviktigt att Caitlyn får. Hon behöver dem. Oj, han missade ulten. Det står bättre för oss, va? Jävlar. Ja, du var där, jag såg det. Det såg ut som att det var känns som gjorde så mycket damage. Va? Ni hoppade på varandra. Här är han.
vakterna där? Jag pushade topp, hörni. Han instadog. Graves har ingen ult. Jag har ingen ult till Fiora nu, så att det här kan bli lite svårt. Eller inte. Så, aha, jag måste gå backen. Menade folk som kommer in och ser sin kanon. Ja, Charles, ja. Exakt. Snart okej. Är de någon någonstans eller? För jag ska backa... Ja, de är döda eller nu lever de just. Jag laddar en på bot eller på mid eller? Vi borde careful here, ja. Jag har 16 sekunder till ulti, då kan vi go, go, go. Go, go, Power Rangers. Oh shit, de är borta. Mm, de är där. Alltså det är ingen som bryr sig om draken. Verkligen. Det är ingen som behöver den heller. Den här killen alltså. Jag går väl och tar draken då. Ska ja, ja, jag får väl upp. Det är en sån här flamerino. Jag kommer dö, hejdå. Hejdå. Jag vill träffas hörni. Eller? Nej, han inte! Fan! Han tänkte göra någonting coolt och flasha, men gick inte. Men det blev varken coolt eller flash. Nej. Det blev ingenting det där. Nej. Nu kör vi. Hål in bara. Nästa drake är en mountain drake. Oh shit! Fisken! Döda fisken! Såja! Grevs! Okej, spring! Ja, jag hade bara cooldowns, ja. Caitlyn kommer. Oj. Caitlyn kanske kommer. Jag springer så fort jag kan med, hörni. Jag kommer! Oj, det var snyggt. Tack. Henke har inte så mycket damage. Damage? Oj. Han är en sån här damage-dealare. Akta er nu för... Va? Oh, nice. Nice. Perfekt. Jag springer topp. Ja. Så. Där. Det här är folk här inne i busken. Här har vi henne. Ta henne istället. Ta Kogmo. Fiora kommer där också. Jag backar för jag har ingen. Nej, backa. Okej. För de är där allihopa. Jag kommer inte kunna gå in på där. Skulle backat. Skulle backat. Nej, jag fick inte ihjäl henne i tid. Jag kommer nu. So sorry. Nej, jag gör ingenting. Det var precis att jag inte fick min... Nu ska vi säga movement speed nu då. Nu kör vi movement speed. Nu jävlar. Nu jävlar blir det fort. Kom. Nej. Kom igen, du tar den. Han är fanns fucking support, du kan ta det här. Oh my god! Jävlar den här speeden! Han blev one-shotten! Johan, du försvann! Ja, jag ultade han, ja. Ja, du ultade så när jag hoppade in så var jag exakt sans i bara BOOM! Ja, oh, där är Graves. Döda honom också. Kogma, självmordsbenägen. Jag såg att jag kunde hoppa över, för fan vad konstigt. Nu gör vi det. Nu ska jag börja bygga tank, nu har jag damage som jag gör. Eller ska jag bygga humus på? Jag tänker stå i basen nu, ni behöver inte mig känner jag. Ja, går av. Tjena Liam! Nej, ska du redan dra? Varför då? Hej! Hej då! Rickard, har du sett det här då? Att du bara kan köpa grejerna. Jag älskar att han lägger ner sin stora hammare och så bara slår ett där. Okej, okay, it's okay.
Jag ska faktiskt gargoyles, det kommer säkert behövas tror jag. Jo. Vi börjar ju outscala nu. Ja, jag ska... Eller vi börjar bli så tanka nu så att de hinner inte liksom få ner oss. Det får vi vinna på liksom. Ah, shit. Gå inte själv. Nej, jag såg det. Jag trodde först det var bara fisken här, men... Okej, Graves är också, så pass på. Mm. Tre med. Oh, fuck, jag levelade inte ulten, skit. Tre med, bra. Push. Ja, nu är de borta. Oh, de är på pluppen nu. Det är bra. Jag kommer. Okay, Simon, kommer du? Jag kommer också. Good job, boys. Oh, det gick nästan in igen. Hade varit cool, nice om jag gjorde det. Okej, okay, bot behövs. Jag sticker bot. Mm. Jag såg inte att jag kan teleporta annars i så fall. Jag tror jag kommer behöva hjälp, för jag har ingen ulti. Okej, okay, nu ska jag köpa den här då. Boom. Jag kommer så fort jag kan. Nej. Pang, sa det. Jag kommer där. Jag kommer där. Den där får den, men... Inte bra. Fokusera komma. Nej. Vad gör de? Ska jag hjälpa dem? Oj. Oj, Caitlyn, du... Caitlyn, varför köpte du en Sonjas? Va? Du har ingen damage, Caitlyn. Vad bygger hon för något? Jag vet inte. Vad ska vi Sonjas till? De glömde bort någonting, kanske? Ja, kanske tycker det är kul att gå sån här. Ja. Kanske är bra. Oj, caught me! Nej, det var lite onödigt. Ja, det var onödigt. Jag vill bara se hur mycket damage jag kan göra. Okay. Men... Ja, men det såg väl coolt ut om inte annat. Oh shit. Oj. Ta honom. Döda honom. Slå honom i pungen. Aj. Alla gick helt åt fel håll. Alla gick olika. Rabadans Deathcrow. Okej. Okay. Yeah. Eller jaha, heter den det? Heter de annorlunda? Tydligen gör de det. Okej, nu chillar vi pojkar och flickor. Tjena. I alla fall gargoyles i alla fall kvar. Han borde sälja Sonja och köpa Infinity Edge. Det var exakt. Typ på dealen. Vad heter den? Trinity Fusion. Annars. Oops. Intressant. Verkligen. Inte bara den, men hela den här fighter känns lite så här clusterfuck just nu. Ja, det är så jävla mycket. Det är så mycket skit som händer alltså. Går bara liksom fram och tillbaka. Jag springer och tar... Jaha, jag går topp. Någon springer topp. Ja. Okej, mamma. Okej, mamma. Vad ska jag? Jaha, han... jag har nu mute. Nu är långt med. Jaha, ska jag vända? Okej, mamma. Jävla mycket farm du har, Rickard.
Du har mest farm utav oss alla i hela vårt lag. Jävlar vad jag hade farm. Satan. Jag hade ju mycket som helst. Det är typ... Det är bara Kogmas man gör. Oh shit. Kogma. Oh! Oh, nice. Åh, han kommer där, hej då. Ja, det där var ju lite så här. Okej, okay, antar jag. Jag pushar bot här, så inga fighter, för jag kan inte komma in och hjälpa er. Alltså, jag är så snabb nu. Oj, om 40 sekunder, då är det någon som kommer dö. Åh, oh, fy fan. Stackars den personen då. Mm-hmm. Fiora kommer här. Inga fighter. Gå inte in, Rickard. Det är ingen idé. Nej, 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 nej. Nej, men jag ulta bort. Jag vill inte. För jag blowade min ulti och försöka rädda Caitlyn. Ja, jag är här. Vill du försöka någonting, eller? Oh, det är snyggt, Simon. Jävligt snyggt. Och nu börjar jag med tanken. Åh, det är trash. Ja. Jag kommer inte fram till någon annan. Saker. Fan också, han tog mig. Nej. Vi måste ta trash, hörrni. Ingen nej, som tar trash. Vi måste inte ta, vi måste ta de här två, jo. Det är de som dödade nej, oss. Nej, för att han, nej, han höll kvar allihopa. Vi kom ju inte fram till dem. Jag kom fram till han, dem, men då... Han hookar och flayar, liksom. Jag måste ha en sån här, då. Händer ingenting. Mm. Ja, du kan inte döda Thresh, vi har inte damage, tror jag. I alla fall inte jag. Jo, han var ju one shot. Han hade ju ett, han var ju one shot nu. Men jag har jag får cooldown, så jag måste döda någon som jag kan one shotta. Så jag måste gå på de andra. Jo, men någon hade ju kunnat ta. Okay. Wow, Caitlyn, du har ingen damage. Nej. Det var game. Nej, ja, Simon kommer. Jag kan inte göra något. Jag är på G, hörni. Sjukt, nice, nice. Nu ska vi släppa speed här. Amen. Han är död. Ta henne. Push! Ta den. Hmm. Sparar hon iväg? Ja, hon jukar med Sofia, men de har flash eller något. Kanske fick en lantern också. Ja, det kan man. Snabb liten jävel, komma i topp. Top. Vi borde ta en. Mm. Vi måste hålla koll på det här liksom. Mm, mm. Okay, mm, men de får stå där så får vi... Ja, Rickard, du får springa först. Ja. Oh, nice. Åh, oh, vilken shield! Skämtar du eller? Är det Sturvax också, eller? Ja. Shit, vad tankar han är. Vad är grabben byggt för något? Kommer Fizz också? Vi kör här, jag har teleporter i så fall, så... Ja, det är lugnt. Vilken damage hon. Nej, hon dashade. Uh-huh. Vi kan ta den här nu. Nu är tre döda. Okej, okay, vi kör på. Jag eller jag kommer igång. Jag är också på G. Nej! Du borde inte gå in, Rickard. Vänta på mig, jag är här. De har sån damage, ni borde egentligen backa och ta hand om det här, va? Mm. För om ni back dör on, nu, då är det GG. Back on, back on. Spring bara, Simon. Har de borta bara lite? Skit, försöka rädda någon eller så. Shit.
Midrikar. Nice. Kommer nu istället. Snyggt hörni. Jag sticker ifrån och hoppar HPR. Det är lugnt. Det är lugnt. Okej, jag såg väldigt buggat ut. Verkligen. Va? Oj, va? Vad händer? Okej. Okay. Jag är på väg, jag är på G. Oh, nice. Va? Nej! Fan så också! Nära! Så är det. Ta thrash nu bara, medan han är lockad där. Han är fruktansvärt tanken, alltså. Det är galet. Någon tar där. Jag kan ta det, okej. Okay, ni tar det. Jag kan springa hit, ja. Så. Jag kan teleporta dit, ja. Jaha, gör det. Absolut. Det är skitbra som. Fan också, så kommer Fedora här bara för det. Ja, skit. Svin! Hon kommer döda mig, Rickard. Jaha, jag kommer. Spring bara. Eller? Ja, spring bara upp. Nej, det där är inte upp. Ja. Bra. Jag kommer. Nej, går inte. Hon har en jävla lifesteal. Så mycket lifesteal alltså. Hon har ju två lifesteal items. Ja, och sen så ska hon, kommer hon att skaffa Spirit Visage också. Så jävla. Snart har vi en Inhibitorn uppe, så då är det lite lugnare. Aatrox och Honnas är så jävla busted. De köper två lifesteal items. Ja, de är på bären nu. Ja. Jag kommer att ultar, men... Plus sen så kommer hon, som jag sa nyss, att skaffa... Åh, oh, helvete. Ah, skit. Hon kommer ju definitivt... Oh. Du, vilken där... Oh, jag vill över! Nej, det gör jag inte. Oh. Ah! Jaha, det var du som... Nej. Det var... Nej, det går inte. Det går ju alldeles för född. Hon är... Alltså, den här lifestyle. Du borde börja spela Fiora igen, Johan. Ja, men... Ja... Ja, när vi är norm på i alla fall, då är den inte bannad. Shit. Bara gå all out. Vad har vi att förlora? Hinner med på mina items nu. Kan jag hinna? Nej, jag hinner inte. Jävla skit. Jag ville bara speeda upp som fan. Fiora. Det är bara reporten. Okej. Okay. Åh, jag fick. Åh, jag fick en kista. Åh, jävlar Rickard. Du fick S minus. Jag fick bara A plus. Jag hade ingen farm. Jag fick se. Jag hade farmen då. Det där. Jag hade rätt så bra farm också. The Fortune? Ah. Hej! Hur är det med dig? Rätt. Ja, jag med. Pumperum. Nej men hallå. Nej men tjena. Ja, nu är det ju nu är full. Nu blir en riktig SMP då. Jag vill testa Orm om det är okej. Okay. Ja, det är lugnt. Jag har kört från två gånger. Jag ska dra, känner jag. Jag måste göra middag och sen typ gå och lägga mig. Men jag kan ta över streamen. Yeah. Do it. Så men sluta inte än, Johan. Nej, ja, jag slutar nu tycker jag. Jag tycker jag ska sluta nu. Jag går på toan då så länge. Jaha Johan, så du gillar inte mig? Va? Du gillar inte mig Johan? Nej men jag har inte ätit middag än. Jag ska upp och jobba imorgon också. Det är snarare du som inte gillar mig, du kommer nu när jag ska dra. Okej. Okay. Det är som att du har tajmat här in i minsta detalj. Jag blir så arg.
Jag kan göra så här också. AFK. Nu tror jag att jag är AFK. Vi är just AFK. Eller har man jobbat 12 timmar idag? Det är ingenting. Jag har jobbat typ knappt 8. Mm-hmm. Det var fett jobbigt. Ja, nej. Vi hade en sån fruktansvärt... Den hela veckan har varit en skitvecka. Det har blivit kvarlig typ varje dag för mig, förutom idag. Det skulle bli det. Men jag bara sprang i alla trappor med de här dumma paketen och så fick jag det klart. Mm. Så, vänta lite. Nej, det är kaos på jobbet hos oss. Ja, det är det sommarperioden. Speciellt nu. Nu kommer du inse att det är massor med kaos för att det är nu typ alla skolor startar. Och då ska alla skolor ha typ tusentals paket från Staples och skit. Ja. Så här böcker och block och allting. Och så ska jag bära de där 23-30 kilos lådorna med block och skit. Det är svårt. Är du beredd att ta över, Rickard? Ja, alldeles strax. Jag ska bara starta ljudprogrammet här. The sound program. The sound is programmis. Jag hade velat spela en till, men då kommer inte jag äta förrän typ 10. Nej, helt sent. 9 är lite för sent, det är med. Ja, det är det verkligen. Ska vi se. Jag har inte ens gjort någon maten. Jag måste göra matlåd också. Shit. Det här är inte bra. Program. Jag ska bara testa nu så att det... Ibland kan det börja lagga som fan. Om man tittar nu på mina match histories så... ska vi se här. Det är bra det här. It's good, yes. Defeat. 23-10. Defeat. 26-10. Nej, förlorar nu. Ja. Och jag dog 10 gånger på båda matcherna. Ja, det är fett med skills. Vi ser. Recording. Så jag ska bara se nu så att det kommer igång. Nej. Varför inte då? Hallå? Va? Jaha. Du får 3 sekunder på dig. Ja, men Johan, jag kan ta 5 sekunder. En. Ja, men lite 2. Mer. Alltså, om du börjar räkna 3. Om 10 sekunder. Fem nu! Va? Nej. Men vem ska gå vad då? Så, vi ska se. Så. Nu är jag. Jag vet att alla har en period. Men, Slutar du och streama nu, Johan? Tar jag över? Ge man 3, 2... Ett. Transition. Ska vi se om det funkar. Plus. Ja, titta där. Oj, oj, det är så vackert som man blir tårögd. Man blir tärögd, som man säger. Jag tror det var en gamla indierna som sa det först. Alltså, det är som att vi har gjort det här förut. lycka till, boys. Så ja, det är bra. Vad står du kul på restaurangen? Hej då. Så kul på restaurangen! All right. Starta då. Jag tänkte om någon ville vara med, men... Nej, fuck that. Vi ska se... Jag är nog världens värsta spelare. Nej, men... Köp aldrig Sonias på ADC. Jag är ingen expert på ADC, men jag tror inte det är någon bra val. På det, vem ska spela vad? Jag vill gå min lilla... Jag kanske inte jag ska är gå... Top, ja, jag ska gå djungel. För att jag kan inte gå gangplank hela tiden. Jag vet, okay. Sonja tror. Jag går allt utom topp och djungel, så jag kan ta något av det som är kvar. Okej, okay, trevligt. Ska du och jag gå bot då kanske i C eller? Vi får ju se lite vad den där personen vill ha. Ja, just om det. Alla är beredda på att skriva så... För mig spelar ingen roll. Fast jag känner mig lite smått anti mot ADC-rollen, men... Alltid en smiley, Rickard. Ja, försöker vara trevlig. Ja. Men... Mm. Jag är både trevlig, men lite BM. Ja. Det verkar som att du gör Isabella. Vill du gå ADC eller support? Nej, förresten, ingen fråga. Du går ADC, jag går support. Rickard Djungel. Äntligen hemma. Välkommen hem, Kvackis. Fast inget mål. Ja, vad ska jag gå i djungel, hörni?
Isabella satt på första tak just nu. Jaha, okej. Okay. Då var det bara när du pratade precis. Ah! Ja, det kanske var. Fan, är Luleå bra med Jinx? Ja, vet inte det. Det är eller Thresh. Thresh? Warwick! Ska jag gå Warwick? Jag ska gå Warwick. Kör, är sugen på. Warwick ska jag gå. Jag känner mig fan lite sugen på... Jag vet vad jag är sugen på. Rickard, döp om Steamen till Orn Gameplay så får du. Sant, Henrik. Orn Gameplay. Ingen har lagt märke till den. Nej, jag går det här. Det är väl bra. Vad ska jag för skin då? Grey, Marauder eller Firefine? Ser du, ja. Mille? Säg då. ja, jag håller med. Vilken ska jag gå? Det här eller det här? Ja. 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 Asnöjd. Jag håller med. Oops. Jag hann inte byta summoners. Vad hade du? Teleport och flash. Ja, värt. Jag hann inte att byta. Jag var så upptagen med alla andra saker. Så. Fan, jag hoppas jag har bytt. Jo, jag tror jag bytte mina runor också. Runor? Remshan, jag kan inte sluta titta på Bokuno Pico. Viktor Skarsgård! Tjenare, Viktor! Are you the real Skarsgård? Skarsgård? Kaskadspy? Nej, jag menar. Oj, Chivana, hon ska få smaka dongel. Internetdongel. Mille, visa din internetdongel så... Va? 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 Är du nyvaken igen? Fan, det är två Jinx botlane. Åh, jag skulle tagit det där skinnet som hon hade. Det skulle varit roligare. Akvard. Fett med väldigt akvard. Okej. Okay. Första gamet Orn. Penta. Vilket ska jag göra? Skulle det. Man ska väl köpa full AD. Den och den. Så. Sorry boys, nu är jag med. Gud, jag har inte använt den här på jättelänge, den här Spellsheaves Edge. Ska vi se, nu är vi igång igen. Där, så. Tjena, Kirill Lindgren. Välkommen. Kan inte komma in en massa människor nu när jag sitter och har en sån här frisyr. Får fixa det, vänta. Ja, det får man kolla senare. Så. Rickards vackra hår. Ska jag ha hörlurarna så här nu? Kan inte ha dem. Kanske går det att ha dem över. Går. Hör ju inte mycket. Alltså. Går, men inte rätt. Som mamma brukar säga. Ful, det gör du också. Brukar nog alltid säga. Luktar allt redan. Sådär. Jag tror vi gjort vårt, Isabel, eller hur? Jop. De har dock ornbott. Kolla på Attack on Titan också. Den är bra. Är nästa låda då öppnar. Kommer du få Ruthless Pantheon? Lägg ner. Hörru, jag vill inte höra något så hemskt. Simon, vad säger du? Du som är den enda som har Ruthless Pantheon. Vad säger du? Är det ett skin värt att köpa? Simon? Ja? Mm. Ruthless Pantheon. Ja. Är det ett skin värt att köpa? Ja, definitivt. Definitivt. Jag tar två. Ta två, betala för tre. Ja, exakt. Det när man köper när man köper Ruthless Pantheon, då är det verkligen så. Ta två, betala för tre.
Oh shit. Jag missade. Får man lägga till dig på League? Självklart kan du det. Får du göra det. EU West spelar vi på. Så spelar du på det så är det bara köra på bara. No regrets. No regrets. Jag kommer nu med att bli sick, Kankerino. Nej, inte. Nej! Jag har inte tid. Okej, det var det jag gjorde. Shivan. Du är ju... Nej, det kan vi inte. Fan, Mille. Här litar man på dig och vad gör du? Du sviker. Ja, men Shivana kom ju. Ja, men du, vi tar ju båda två. Kolla. Nu tar vi ju ingen. Det är vackert, Sheva. Nu tar vi ju ingen istället. Ja, vi borde inte gå längre. Vad tänkte du nu? Du var riktigt bra. Jag vet inte om det här var det. Jo, då hade du fått penta där. Tre gånger om. Nej, okej. Okej, vi kan säga så här. Det var 70-30 ditt fel. Du blir så snabb, Isabella. Mm, okej. Okay. Vem kör Lulu? Den klassiska teleport-Lulu. Jag följer ju inte handgiten här, ja. Orn är borta så att alla vet. Men just det är Orn support. Mm. Tänkte jag, just det. Fan, Jinx, du fuckade upp saker här för mig. Men det är lugnt, du hjälpte fixa det åt mig senare. Oh, nice, Mille. Okej, va? Okej. Sorry. Han backar nog ingen TP. Nej, är du skön? Sluta! Ja, vi är exhaust! Okej, nu backar vi. Jag flashade. Oh, fan vad bra, jag har ju teleport. Warp. Yes, totally. Nice. Varför gick han inte in för? Hur kommer det sig att du inte streamar på Twitch? Jag testade Twitch först innan jag började streama här, men det var så... Du testade Twitch, men du föredrog... Jag hoppar ur det bara. Men det var så svårt att ha både YouTube och Twitch igång, plus att vi är ju en YouTube-kanal så, och då är det lättare att livestreama på YouTube, för att videosna kommer upp där, så har man inte tid att se, så kan man ändå se liksom livestream sen, och sen kan man kolla vidare på våra videos och sådär. Det är anledningen. Vi pratade här om dagen, jag och en kompis och Isabella, om att kanske testa Twitch igen. Men jag vet inte riktigt. Jag är inte jättetaggad på det faktiskt. Lite jobbigt att ha mellan två plattformar. Typ så jag känner. Det här är typ bästa stället att lägga en control wall på, för ingen går dit. Mhm, där. Ja. Jag kommer Iskabella. Iskabella? Jag trodde fan att de skulle ta det där. Nej. Så ja, vi kan gå in. Jag kommer med speed nu så. Ja, just det, jag kan fan speeda upp dig också. Mm. Shivana då. Topp. Nope. Ni får gå in innan mig. Ja, jag trodde du skulle komma härifrån. Hampus, thirst. Men du får ju kolla på mappen då. Tjenare Isaac, eller Krypton. Och Hampus, du var absolut först på att kommentera. Du har helt rätt, my pojke min. My pojke min. My little darling. My little pony, my little pony. Oj, där fick vi någon. Vem var det? Kirre Lindgren, tack så mycket för att du följer oss. Jättesnällt. Oh, Shivana kommer upp. Shivana är här. Tack. All right. Mm. Där, jag kommer. Jag kommer. Det kommer Rickard. Vi tar det. Nej, ta den då. Vi tar det. Bra, nice. Bra. Men ja, nu fick du blå. Va? Va? Mm. Vilken delay det var. What? Jag måste springa den här vägen.
Varför har jag... Jag var tillbaka okay. Jag fan. Rekommendad. Orn var här uppe. Jag såg inte om han gick tillbaka. Men du fick ju en kill i alla fall, Isabella, så det är nice. Tjena, det är Sebastian Påg. Välkommen. Du har blå också. Tack, ja. Herre. Jättesnällt. Supersnällt. Vilken division är du? Vi kör, vi är alltid mellan silver och platinum. Jag är silver i solo queue, silver 3 eller 2, 3. Och sen är jag guld i flex. Men jag ska jobba på, jag har inte kört någonting egentligen i solo queue. Jag har kört 50-60 matcher hela säsongen. Så. Hamna i silver 4 tror jag. Jag tycker att du spelar i alla fall mer än vad jag gör. Ja, jag är fortfarande liksom... Du kör ju liksom helst. Ja, jag är typ brons i solo queue. Men du åker utomlands och har det nice istället. Så. Jag kommer upp nu, Mille. Miss! Träff! Ja, måste jag. Ja, du måste. Okej. Okay. Jag tänkte jag behöver en för att knocka tillbaka den. Men jag fick en till attack på själva ulti-attacken. Ja, ja. Var det lag igen kanske, eller? Not today. He doesn't know how Orn works. Jag dog. Han failade. Backa Isabella, de är för många där. Ja, det står under tornet syn. Ja, gör så. Syn master såklart. Ja, jag menar det. Silver, det var, alltså, jag trodde du menade i season 2. Det skulle vara kul att lira. Kommer du ihåg när jag lirar Jinx och du Jax? Nej, ja, just det. Den ja. Men jag känner igen ditt namn så, men jag kommer inte ihåg själva den matchen. Det var nog några matcher sen så. I'm sorry. Det går inte jättebra, så 0-3, vad är det här? Fuck, så ska du köra work för? Jag suger. Ursäkta, pratar du om någonting? Okej. Okay. Du pratar om teleport här, va? Teleports? Jag kan teleporta bort till himmelriket. Oj. Ville ha lite roligt. Då skulle jag ju spela thrash. Nej, okej. Okay. Jag kommer ner nu. Och de har wardat så ni får gå in nu typ. Ja, det är snart. Ni kan, okej. Okay. Ni måste gå in tidigare om man ska kunna ganka. De har wardat. Nu kan ni inte gå in. Om du hade kollat så har jag redan använt min E och ingen mana nästan. Mm. Och se hon. Ice King, ja, ah, just det. Du har inte dött en gång i alla fall, Isabella. Du har ju bra stats. Så han gjorde den där. Nej, det är inte, jag är inte bra. Jag är dålig på det här spelet. Mybe är igen dålig. Fan, jag har dött 3 av våra 5. Känns bra. Har jag tur så kommer jag upp i 100% kill. Eller det. Gud vad missade! Ja. Jävlar! Det var liksom såhär... drive-through verkligen. Jinx blev flyttet på ett litet PR. Nu får du panga till. Så ja. Smack, sa du. Mm. Jag tar och backar. Gör så. Jag har en tokig. Eller fan, jag behöver 300 guld till. Det är lite bäst att stanna nästan. Du har ju lifesteal också. Mm. Du får ju tillbaka din mana successivt. Oh, men... Det är inte som Orn skulle nästan vara nästan bättre. Så då, ska vi se.
Nu är det vårdat här på botside. Bortom en minut. Wow. Ja, två. Oj, ja. Åh, fan! Ja, det är ganska kört. Det var ju fett kul. Six. Shyvana är i botside. Mm. Jag kommer ner. Nu jag kommer ner. Verkligen såhär sjukt involverade. Sigs också. Ja, jag ser det. Och jävla många som ska vara här nere på partiet. Ja, jag har min ult uppe så. Jag har ingen man om vi försöker fighta dem. Jävlar vad de... Där kommer Rickard. Nej. Det är ju inte alls det. Jag kommer inte. Nej, inget då. Nu tar jag backar så kan jag köpa en kvinn till det. Jävlar. Okej, lite delays där, eller? Du bara döda oss på minion så fort du kan, så att vi inte får tona. Shyvana är miss nu så att... Akta dig för ulten också. Det är lugnt. Inte kul. They can't hit for shit. Jag vet inte, Lux kommer nog ner mot er nu. Jag älskar teamhatten. Tack Oskar. Åh, det är jag med. Den är så jävla varm dock, det är den enda nackdelen. Åh, du tar den! Nice! Nice, bra. Akta, ja. Get ja, excited! Lux kommer... Jag kommer nu med nu. Åh, oh, sån här. Ja, oh, nu. Ja, men just Isabella, den kommer först, då gör ni ingenting. Det är när han kastar tillbaka så den kan knocka upp. Igen, alltså. Jag har med, okej. Okay. Alla är tomt. Där. Fortsätt, skjut bara. Okej. Okay. Åh. Nej, nu backar vi. Jag är inte död än. Alltså, kom igen. Nej, nej, ingen mana försvann. Han är död. Alltså, ofta vi fick dem ändå. Lol. Det får inte vara så. Ja, det gör vi det. Nice. Vi fortsätter. Nej, det gör vi en face inte. Ah, fuck. Det är lugnt. Sådär. Det var nära. Ja, oh, Shyvana är här. Det blev inte på honom. Six kastade ju bort sin jävla ult, alltså. Den flög åt skogen. Mm. Hallå, hallå! Dankerus! Synd att han ignitar mig, alltså. Han har fått den. Han ignita, så att du vet. Tur var så kan min sköld hålla dig säker i sig. Tur det är det. Oh, den healen! What? Alltså, what? Jag är inte broken. Det är legit. Så är det ska vara. Jävla danke hälsar aldrig. Va? Jag sa ju hej! Borde ha en sån hatt level 7 med Teemo. Ja, det borde du fan det alltså. Nu kommer Lux. Ja, de såg det. Du blir galen. Hallå då! Han är så nöjd när han ligger där. Ja. Nu
Ja. Där kom han från ingenstans. Han kom som en avlöning. Nice. Hur kan inte patcha? Varför inte då? Varför kan du inte patcha för? Det låter jättekonstigt. Pusha på ni, för de var alla här nere på båt. De fyra båt. Shit. De pushar på där alltså. Har du ultis, Bella? Mm. Ulta ner, så de tappar minions. Shit. Ingen idé. Vi måste göra det mycket, mycket fortare. Fan, det räcker. Jävla snabbt att pusha. Men, du ulta här, då är ju uppenbarligen sprungit dit. Åh, oh, nu rullar vi vid. Du fan inte det där gör någonting, va? Om there's something wrong with the servers, try again. Ofta? Jaha, aldrig hört. Jaha, man kan köpa ett såhär OP-item, typ. Mm, alla kan köpa varsitt. Mm. Pretty nice. Man kan bara köpa en dock. Jag trodde man var tvungen att gå till honom eller någonting, men det är bara en passiv liksom i koppen liksom. Shivana är topp. Mm, jag kommer. Vi kommer, både nu. Jag tar ett tornet. Vi tar tornet, vi är så. Kanske kan ta lite mer också, om jag har tur. Fan, att de kunde ta två torn så jävla fort. Bara se om det här tornet var. Och så snabbt honom. Okej, six. Vilken live creature. Ja, jag gjorde nada damage. Det åh, gudar! Spring. Åh, vänta, snart! Jag minns det online, men ja. Fan, vad skumt. Yes! Nu ska vi se. Revil... Åh, vi är så OP. Vilket namn. Själv. Fy fan, uttalar man den där? Revil... Revelorare. Kanske. Jag vågar inte uttala den. Nu är Shivana här. Jag har också fått item. Klart, grabben ska ha ett item. Start om. Okej, vi springer ifrån. Ja. Aha, då vet vi. Ta den där. Nice. En kommer in. Ska vi gömma oss i busken och ta henne? Nej, hon kommer inte dit. Åh, nu. Vi pushar mitt. De är nog sugna på draken. Det är de säkerligen. Får se om det är någonting roligt här. Nej, det är ingen vård här. Va? Varför når jag inte den för? Bullshit. Jag ult nu, ska jag säga. Shivana är här. Shivana kommer. Jag var på helt fel ställe, ja. Nu springer ifrån, tycker jag. Nähä, jag fick det bara... Jinx-ult. Ja, nu går mot draken. De där, så det är ingen idé att gå dit. Det är ingenting vi kan göra åt det, så... Nej. Ja, det är bara att ignorera. Bara hålla mid så länge. Mm. Att jag inte nådde fan, så det var irriterat. Ja, nu köpte någon mitt item. Ja, det. Donk. Hör man, hör du det, eller ser du någonting? Sånt. Nej, det hörs typ någon musik. Ska vi gå bort och göra någonting, eller vad tycker ni? Nej, de är ju där. Backa undan, så det är... Skit är det. Ricka, vad menar du? Eller är du en sån där som är lika bra på allt? Nej, Ricka, det är absolut inte. Ricka, du kommer inte. Mot dig här. Det är absolut inte. Jag... det här var ganska snyggt. jag... Mainar Gangplank, men skulle jag nog säga. Men spring hur Isabella. Eller min absolut mest spelade gubbe är Thresh. Rickade på samma nivå på allt. Ja, jag är lika dålig på allt. Spelar om vilka champion jag kör fider i alla fall. Oj, nu vill han ulta. Det är bara slower. Teemo pushar upp. Okej, du är riktigt bra. Vi ser. Oh, jävlar. Kom igen, Rickard, det är bra. Det är skitbra. Nej.
Nice, snyggt. Vi fortsätter. Ja, kör på. Oakta Isabella, spring inte omkring. Jag kommer Isabella. Jag tar och backar direkt. Kolla min Q nu. Ska se. Nice. Alltså, det där är så jävla broken, jag fattar inte. Då var vi Wolf sen nyss, vad säger du? Åh, vilken attack, eller moonsweet. Ha, thresh main. Är det här kvackis? Jag glömde att lägga in i den här videon. Jag gör det nästa kanske. Vi får se. Fan också så. Isabella, jag kommer till dig, ja. Fan, Isabella, du har ju mest farm, du har mest kills. Jag tror det här är ganska bra för dig. Oj, 6-1, det är skitbra. Mm. Ingen kan ju gnälla jag på ett fida. Jag har ult, eller nej. Nej, då skulle jag bli lite ledsen. Nej. De kommer nu, de kommer flera stycken. Mm. Så pusha bort ni, för att de är tre här. Det är ingen som är här på botten. Orn är här, Jinx är där också, så det är bara att pusha på. Ja, då kör vi. Jag ska gå ward. Nu är de på väg mid i alla fall, så ska jag ju lägga ut en liten ward för att fortsätta. Vi lär ju märka nu de kommer, så. Team är ju på väg. Fan, man kan tydligen... Nej! Åh, nu är Orn här. Shit. Så, oj, hon gjorde någonting. Nej! Fuck också! Herregud! Du, så nära. Jag trodde precis att jag skulle få henne, men... Ja, det var ju så nära. Det var ju bara någon... En extra grej liksom, sen hade du tagit henne. Hampus är Orn eller? Nej, Mille är Orn. Hampus är inte med i det här gamet. Jag vet inte vad Hampus gör. Han är nedgraderad från SMP till Partyfolk för att han super för mycket. Typiskt Hampus. Hampus, du vet tråkigt att du inte kan argumentera mot det. Oh shit, alla i vårt lag var döda. Ja. Japp. Yep. True. Ja. Nerd! Kom igen. Döda. Jinx. Nice. Bra Rickard. Nu tar vi nästa jävel. Driftar in, ja. All right. Då börjar vi jobba vidare. Och Teemo är topp igen. Ja, jag vet inte om någon... Jag backar hem till liv igen. Lika bra. Nej, du kan livestila upp här annars. Det är lugnt. Ja. Tycker jag, Isabella. Livestila upp det istället. Nej. Ja, jag vill ju pusha. Det är det sant? Har du... Simon... Ja, exakt. Du måste bygga Orden Sensor. Ja, men jag ska bygga Redemption först. Så nej, men gör... Alltså, Orden Sensor är så broken så att det inte är sant, alltså. Jo, det vet jag också. Den är... Nu har den blivit justerad typ sen sämre early game. Eller late game, men bättre early game. Men alltså, den är... Att den är så jävla broken just nu så att det inte är sant, alltså. Jag fick inte vara med. Allt jag ville var att få nya vänner. Allt jag fick var mindre vänner. Så är det när man försöker vara bättre än vad man är. Shyvana är draken ungefär. Det är en bra draken också. Den kan vi fan ta oss in på, tycker jag. Den vill vi nog försöka ta. Dvärgar hela höger. Oj. Mm. Där var en riktig jävla fel. Alltså, det är mycket som händer här. Nej, han inte. Skölda. Så jävla mycket. Fuck, jag missade ulti. Jag hoppade igenom allt och alla. Nej, Jora! Nej, Jora! Don't chat! Nej! Nej! Så, Claes. Ja, men nu har jag ardent cancer i alla fall. Nu har jag cancer. Ardent cancer? Vissa har det bra. Jag har inga vänner så jag har inga att förlora. Nej, exakt.
can't lose any friends if I don't have any. Yeah. Logic. Jag tycker ju att Redemption så här ordnuppgradering heter Salvation. Tone it down. Tone it down for the lady. Vill du komma? Vill du komma? Okej. Vill du komma? Nej. Dra åt helvete, Pittsburgh. Akta, nu är du fett med död. Mackad. Fett med dubbelmackad. Det är så lätt när de är så många där. Jag skulle nog behöva använda min ulti på våran superdank. Nej, det vet jag inte. Åh, jävlar! Det var inte det jag tänkte göra alls. Jag tänkte hoppa iväg. Så hoppa på. Yeah, boy. Segt. Segt, segt, segt. Fast du vill väl inte ulta mig, egentligen? En team för. Om du står mitt i alltihopa, så... Nej, ja. Alltså, det är bättre att spåra den till Isabella, så... Tror jag. Ni måste hjälpa till. Okej. Okay. Det var inget roligt. Alltså, den där luxen är ju fruktansvärd. Riktigt dålig. Can't win this. Not pretty worth it, isn't it? En sa rutten också. Ta dem så högt, ta dem så högt. Vi kan laga på för jag ultar den sekund. Ah, no. Ohoho! Den knockat den. Jag dog av en minion. Nej. Kan ingen sköt sista skottet. Nej. Okej, hörni. Här behöver vi fixa lite också. Alltså shit, vilken... Vad han slår upp många alltså. Eller alltså, vad stor den är. Ja, det är sista matchen. Stor. Snart 285 subs, jag fixar. Fan vad nice, 285. Då är vi fem ifrån vårt veckomål. Det är ju sjukt nice. Jag till och med höjt en gång för att jag hade det på... Jag hade 285 från början. Men det gick så jävla fort så... Nej, men titta, nu hörde jag att det plingar till där. Vem kan det vara? Jag hinner inte se. Fuck. Nej, det kommer upp på streamen. Nu ska vi se. Skype som bara kommer rullandes in alltså. General Buck. Vad fan, hade du inte... Har inte du ens prenumererat än du? Jag är ledsen, då blir jag... Nej. Det är lugnt, tack så jättemycket. Välkommen till SMP. Kan ni pusha mitt upp bort? Välkommen Isabella, till SMP. Isabella, kan du gå bort? Hur ska jag kanske supa med subscriber? Har inte du gjort det? Jo. Jag tänkte väl... Fan, blundra inte. Ingenting här. Alltså på riktigt. Oh, på riktigt! Shit, alltså jag blir tokig. Jag är beredd med nada HP. Jaha. Om du blev ledsen så slutar jag. Nej, jag skojar. Jag är jätteglad. Jag blev bara lite ledsen. Jag blev bara lite ledsen att du inte hade gjort det. Mille. Nej, jag... Du är så ballar. Ja, oh, jag stängde av och sen super. Åh ja. Oh, jävlar, den jäveln kommer här vid sidan. Yes, jag visste det. Ta den där. Nej. Kan du fet glömma? Kan du fet glömma? De är 20 är vid basen här. Sigs är där. Köpa Sigs. Nej, det gör vi inte. Jag har ult om 40 sekunder. Min är redan. Jo, jag undrar inte vad man ska göra här. Alltså, jag fastnade i en minion. Jag kunde inte... De gör så jävla ont. Det var nog game. Det var nog game. Alltså, jag fastnade i min Q mot en vägg en gång och i en minion en gång. Ja. Fick skölde på dig. Det fick jag. Nu får han det,
Tripper och krö. Det är som sagt Arden Sensor där som man får så jävla mycket liv. Jag har Arden Sensor just nu och Redemption. Mm. Gud, varför förlorar vi? Är det för att de gör så mycket burst damage på oss? Nej, vi gör dåliga fights. De har ju mer damage med 6 och 21, typ, känns det som. Nu gör jag Redemption i alla fall. Nu är hon nästan lika fed som Isabella. Du, nu måste jag sova och ska upp till skolan 8.15. Ah, shit, vad segt, men... det är bra det att du går och lägger dig. Eller det är inte bra och så, men det är bra. Va? Du får ha det så bra. Och tack för prenumerärerna runa. Isabella, vi fortsätter pusha Isabella. Om du kör till game så kommer jag i Zed med. Vem är den här Zed? Så att jag går och menar du... kollar så lite. Menar du Faker? Jag har ju Vision i skogen så det är lite... jag tror du menar Faker. Jag vet att det är svårt att alltså det. Zed är han som spelar Faker som är så känd för han. Det är så det är. Han är borta. Ja, jag kommer. Man bara... Ja, det kom. En person till. Oh, sick. Sick näste. Nej, inget då. De tog taken. Jo, de är jättemånga här också. Ja, jag kan köpa mig ett item. Just det, du kan ju bara köpa det där. Oh fuck, vad hände? En jävla lag. Ja, jag fick det. Jättemycket också. Det bara frös till. Mm. Vi kommer här. Ska vi fightas eller? Oh nice. Pff, gett direkt. Aj! De är överallt. Jag kan ju redemption. Det så ja, ska de vi... tog. Nash. Ja, gjorde de verkligen. Shit. Där ser man. Gör inte Revenus någonting för mig. Vi får backa och stoppa alla push och sådär. Mm. Fan, vad ska jag ta som sista item? Det jag kan tänka på just nu är... Åh, jävlar. Så ska jag ta som sista item. Locket då kanske? På det. Vad sa du? Locket då kanske, om du tar det. Ja, locket kan man ta. Mm-hmm. Locket. Supermumus jag pluppar. Börja på en disco. Ja, oh, nice. Top. Kom. Pusha det. Vart köper man den snygga teamamössan? Vi köpte den när LCS var i Stockholm. Oh shit, det händer grejer. Annars vet jag inte vad man köper. Man kunde köpa den på deras hemsida som så. Lite burst, kanske. Lite burst? Ja. Måste gå på Jinx då. Nähä. Rakt på henne. Okej, okay. Det är lugnt, jag behöver ringa. Det är lugnt. Det är upp direkt typ. Nej, va? Jag filade vid dem. Nu är det lite jobbigt här. De burstar CP hårt. Jag var på halva HP och Chuan och Ziggs bara tog mig en sekund. Nej, fan. Alltså det är lite skönt att aldrig dö. Så jävla tanke jag var. Skämtar du eller? Ja, verkligen. Alltså, what? Jättebra att läsa den. The final stand liksom. Så jävla tanke alltså. What? Torskelskullvana. Nej, fan också. Ja. Det gick ju bra bot i alla fall, relativt. Mm. Mm. Ja. Vänta nu, ska vi se. Ja, hörni, jag kommer att sluta streamen nu. Som så, vi kör säkert ett game till, fast inte på stream, för att nu är jag bara jättetrött och sådär och känner att det är, ja, man är bara seg och sådär och då orkar inte hålla uppe skenet och så. Så hörni, tack så jättemycket för att ni kollade. Oh, titta!
S fick jag på rackaren. Men tack så jättemycket för att kolla hörni. Och vi är jättenära vårt mål nu. Det är det 5 subscribers kvar? Vi måste kolla det där innan jag slutar. Ska vi se, det är 285 är vi på. Grymt jobbat hörni. Det är 5 ifrån vårt veckomål och vi har många dagar kvar. Så det känns fantastiskt. Och kom ihåg hörni, vid 300 subscribers så gör vi 3 giveaways på RP-kort värt 100 kronor. Som så. Så glöm inte det. Och vi ses hörni i nästa video eller livestream. Ha det bra nu. Hej.